Ständigt denna vässla. Ja, kära vänner, det händer ingenting. Nej, ni hör ju inte det. Ja, konstigt det här alltså. Jag blir alldeles förvirrad. Märkligt som bara den. Alltså. Ja, stormen är över oss. Det slår in. Fast det slår ut också. Sverige. Sverige. Fosterland. Arma sköka. Moder Svea. Hur länge har det hållits på? Hur länge har det hållits på? Det lär vi bli varse. Och ja. Nu är det jul igen, ja. Däremellan kommer fastan, ja. Ja, så är det ju. Fastan och ja, semler och konstigt alltså. Ja. Falkenbergs konditori stoppar semmeltesten. Vet inte. Ja, det är den 3 februari 2023. Det är en massa 2 och 3. Många är förtjusta i det där. Det är ju så. Det är fredag. Och på fredagar då har vi alltid fredagsmys. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Det största av tack. Börjar vi med innan vi knallar vidare med semlerna. Ja, det största av tack för det ni gör alltså. Det är ovärderligt. För hela planeten, lustigt nog. Vi ska komma ihåg vårt arv, vår kultur. De där fornstora dagarna. Vad var det egentligen för någonting då? Var det Per Albin Hanssons demagogi-groggi-vals? Var det det var kanske? Eller demagogivals kan man ju säga om man vill göra enklare sådär. Ja, det var kanske lite sånt också. Var det hur länge sedan då? Ja, jag vet inte. Det största av tack för går på Swish och Patreon. Ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett enormt stort tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ni märker konvergensen, hur det går ihop. Bitarna faller liksom på plats hela tiden och de passar så himla bra. Det klickljud i passformerna, så nästan sugpassning alltså. Helt otroligt alltså. Ja, en bagare i Falkenberg fått nog av lokalpressens årliga semmeltest och uppmanar i brev till Hallands Nyheter att testen läggs ner. Hur ett bageris semlor betygsätt får alldeles för stora konsekvenser enligt den här bagaren på försäljningen. Ja, vi hoppas att tidningen ska förstå allvaret med test som kanske görs lite på skoj, säger konditorn Helene Stålbom. Ett dåligt betyg i semmeltest kan ha förödande ekonomiska konsekvenser för ett bageri. Eller konditori, eller ja, kanske nation som inte är så upplyst och medveten. Kan ju vara så. Kanske det handlar om. Det verkar som det i alla fall. Det är nog trots allt så att det är jordens genom tiderna största stingoperation som ligger till grund för det här folkbildningsprojektet. Jag tror nästan det var. Hur är det där egentligen med regeringen? Vad är det för någonting? Va? Det verkar konstigt. Jag får nästan intryck av att det där är någon form av teater, eller? Det är lite nästan parodimässigt alltså. Men det kommer vi tillbaka till hur många gånger som helst idag. Märkligt nog alltså. Ändå. Fantastiskt. Som det kan bli alltså. Ja, Adolf Fredrik som regerade 1751-1771, alltså före
den här lilla statskuppen som Gustav III gjorde, han ändrade därmed då den här så kallade frihetstiden, valde man att kalla det där, lustigt nog då, den här finansmakten hade lite mer koll då. Ja, det brukar anses som en av Sveriges mest kraftfulla monarker genom tiderna, jojo. Han var främst känd för tre saker. Han gillade då, ja, det fanns en stämpel då, så där, han skrev inte sitt namn längre. Och den här stämpeln, den får inte sällan symbolisera kungens svaga maktställning, alltså, fast han var väldigt stark ändå, alltså, fast han var svag. Används tidvis som av företrädare för riksdagen för att signera olika beslut i kungens namn, kan man tänka sig. Sedan karolinska enväldet gått i graven i samband med Karl XII:s död 1718, då var kungahusets makt nämligen starkt begränsad, och det var istället riksdagen som styrde och ställde, tänka sig. Ja. Stockholmsbyråkratin var ju liksom etablerad här då, det var lite sådär kanske att tänka på. Den andra företeelsen som ofta nämns i samband med Adolf Fredriks svarvning då, på Livrustkammaren i Stockholm respektive Kinas slott i Drottningholm, fanns två svarvstolar som anses ha tillhört kungen. Det sägs ofta att Adolf Fredriks största intresse var just svarvning runt, alltså, konstigt. En hobby som var allmänt populär i finare kretsar i mitten av 1700-talet. Det finns dock forskare som menar att Adolf Fredrik inte alls var så förtjust i att svarva som det påstås, utan att istället var hans maka drottning Lovisa Ulrika som ägnas åt denna hobby. De efterlämnade svarvstolarna skulle alltså i första hand användas till av henne då, och inte av kungen. Jag vet inte om det är ett ekivokt skämt, alltså. Ja, jag vet inte. Man har ingen aning alltså, om sådana saker på den tiden, alltså. Ja, men de kanske fick flis i aggregatet, och man vet ju inte. Ja. Eller kanske gällde flis i andra sammanhang, inte vet jag. Den tredje saken som brukar förknippas med Adolf Fredrik är också den företeelse som de flesta nutida svenskar kopplar ihop med honom, nämligen semler, alltså. Nästan alla vet faktiskt att kungen avled efter att ha förätit sig på semler, eller hetväg som de kallas på 1700-talet. Den berömda måltiden intogs på fetisdagen den 12 februari 1771. Kungen var då drygt 60 år och hade känt sig krasslig en tid. Han var alltså redan vid ganska dålig vigör, alltså, när han satte sig till bords denna ödesdigra kväll, alltså. Ja, det var nog mörka moln på himlen och hela baletten, tror jag. Ja. Menyn bestod av surkål, kött med rover, hummer, kaviar, böckling och champagne förstås. Med andra ord en ansenlig mängd kolhydrater, ja, eller mängd mat då kanske man på den tiden, och dryck. Eftersom det var fetisdagen avslutas måltiden med en hetvägg och varm mjölk. Allt enligt en kommuniké som senare skickades ut av hovet, eller ska vi säga Stockholmsbyråkratin, jag vet inte. Ja. Eftermiddagen klagar kungen emellertid på att han hade yrsel och kände ett visst illamående. Han föll därefter ihop och avled. Ja, klockan var då omkring 20.15. Ja, dödsorsaken var troligtvis slaganfall. Det är möjligt att den riktiga måltiden bedrog till det här, men rikliga måltiderna, så ja. Men att det skulle ha varit just semlerna som tog livet av honom finns det inga bevis för, verkligen inte alltså. Och ändå var det som sägen där. Alltså, på den tiden var för övrigt semlerna inte lika mättande som idag. Eftersom de varken innehöll mandelmassa eller vispgrädde. Hur myten om mördarsämlen hade uppstått är inte helt klarlagt, men vi har en aning om att det måste ha varit den ryske tsaren som skickade dem redan på den tiden, alltså. Vi känner lite att det håller, för det var väl lite chatter med ryssarna där på 1700-talet. Så det kanske var ryssarna ändå då, trots allt då. Men antagligen har greven och skalden Johan Gabriel Oxenstierna ett finger med i spelet. Jag vet inte om det är liksom ett vågat antagande. Kan det vara det? Eller är det nog ganska hugget i sten, som han så vackert säger? Det känns lite det i alla fall. Han skrev i alla fall efteråt att fetistan borde förbjudas och att hetväg drivas i landsflykt ur Sverige sedan den begått ett kungamord. Alltså, jag vet inte om han skämtar på något vis på det här och han skulle uppfattas som rolig. Verkar det vara en humorfrisk typ? Införandet av Stockholmsbyråkratins ättelägg där.
Det känns ju som en skämtfigur på något vis. Ja, förvisso. Ur några perspektiv idag så kan man väl säga att det är svårt att se det som något annat. Men jag vet inte då alltså. Men möjligen alltså. Ja. Varifrån har fått den här långsökta idén att det var semlernas fel att kungen dött? Kan man ju fundera på. Ja, man kan ju det. Faktiskt. Varför inte roverna eller hummern eller något annat? Whatever liksom. Det är ju konstigt. Mm. Det tycks gå igen allting det här. Mm. Så mycket konstigt som händer hela tiden alltså. Jag vet inte. Ja. Chefen för det turkiska inrikesministeriet. Var det inte Karl XII? Hade inte han med Turkiet också att göra kanske? Ja. Hade han kanske. Och nu uppmanar chefen för det turkiska inrikesministeriet USAs ambassadör i Ankara att ta bort smutsiga händer från landet och anklagorna för att försöka destabilisera, upphets, alltså sinnesstörande sinnesstörande stämningar liksom. Jag vet inte. Och det här är ju konstigt alltså. Det verkar inte så bra egentligen mellan USA och Turkiet i de här sammanhangen längre. Jag vet inte, är det någon särskild anledning det tror ni? Jag är inte säker, jag har ingen aning faktiskt. Ja, det är. Kära ni, det är fan, aningarnas tid är över. Det är bara så, så. Aningarnas tid är över. Det kan vi väl konstatera. Det är rätt mycket som pekar. Ja. I sann konformistisk andan här i förhållande till verkligheten för första gången, ja, om vi ser till vad vi just drabblade upp här med kungar och annat och så känns det som att jag håller på en stund alltså, men det vet vi också, vi vet ju att det är långt bak i tiden alltså. Och det här folkbildningsprojektet går ju faktiskt helt fantastiskt, det är roligt också, vilken humor. Ja. Det är många facepalms ute i landet som tittar på de här myserna. Ja, men det är lite gulligt. Jag ska säga att jag tycker det är så. Ja. Tänk vad alla blir sarkastiska. Ja. Det där är ju speciellt. Måste jag också säga. Så det, Engelsmän brukar ju säga att vi är lite dåliga på sarkasm. Jag känner en engelsman, en boxningstränare som heter Bob McAdam. Han gnällde alltid på det där och tyckte de var så roliga, engelsmännen. Jag vet inte. Det är så roligt alltid. Gnällde på irländarna också. Och sa att de var sura för lite potatis för länge sedan. Ja, jag vet ju inte förstås, men ja. Sådär alltså. Ja, ja. Ja, vad ska vi säga? I Ryssland har man gjort något konstigt sådär. Alltså, man har ju gjort fullskalig invasion då av Ukraina, säger man i svenska medier. Men jag vet inte riktigt alltså. Och där har man kommit på då i Ukraina har man kommit på då att man ska tvinga ryskstödjande ukrainare att bära röd stjärna på sina kläder. Vi undrar försiktigt om det inte är enklare så egentligen om man, med de här kartläggningarna. Att de som sympatiserar med den del av världen som motverkar den djupa staten bär en röd stjärna på av storleksordningen sådär ungefär på bröstet. Eller? Och så registrerar man dem i register också. Så man vet vad man har dem. Ja, jag tror det är en bra idé alltså. Det är faktiskt så alltså. Ja, man får väl tänka sig ett sånt där utspel. Vem kommer på den där fina idén? Kan hon vara så dum? Nej, det kan hon inte vara. Det kan hon inte vara. Jag hörde förresten att våran favoritnassejude där, Igor Kolomoisky. Men han var ju hövding för både Hunter Biden och Zelensky där, som var komiker innan på hans TV-kanal där. Det här var ju konstigt alltså.
Och Kolomoisky med sin privatbank där. Jag tror vi har skrivit lite om Kolomoisky. Anders Åslund har väl skrivit lite grann om Kolomoisky. Han tycker han är rätt hyvens kille det där. Åslund är vapendragare till Carl Bildt, ja. Jag vet inte. Det känns som att det här kommer att spilla över på något vis in i andra sammanhang. Som typ NATO, EU, Israel. Ja, de här övergripande statliga organisationerna. Jag vet inte, har någon hört något om det? En gång i alla fall, va? Jag tror det. Men jag är inte säker. Jag är som vanligt inte säker alltså. Nej. Ja. Som sagt, men om det är så, då måste ju hon vara med och spela det här då. Eller? Eller hon är så där dum i huvudet. Det är inte så att det tydliggör någonting, att det påminner om någon annan sån här verksamhet som bedrevs. Så som av en jävla händelse faktiskt orkestrerades och regisserades och hela midivitten där alltså. Samma liga som vanligt alltså. Ja, det är lite pinsamt faktiskt för Sverige i den meningen. För på resten av jorden, då har de här namnen liksom, de har bytts ut och annat har kommit in liksom över tiden. Men sen någonstans, sista fjärdedelen av 1800-talet där någonstans. Ungefär när telekom börjar slå igenom ordentligt, så har det hela tiden stegvis varit en förskjutning av makten. Någon verkar ha greppat det moderna krigets största del till en omfattning som gör att alla andra har fått börja rätta sig efter det här. Eller falla offer för sin egen, ja, vad ska vi säga, informationsnackdel. Det känns lite så i alla fall. Men det kan ju vara fel, jag vet inte. Ja. Som sagt alltså, ja, det är länge sedan som det här sjösattes. Svenska Vitterhetsakademin, där kom någonstans med Gustav den tredje. Ja. Sen blev det något annat av det där lustigt. Ja. Där någonstans hade man i alla fall fattat att man skulle döpa saker. Man skulle ge saker namn liksom, som gav associationer, som gav efterföljande tankar. Där någonstans var den här reflexiva kontrollen, så att säga, mer realiserad. Ja, fast inte förrän efter 1792 så mycket. Nej. Just det, det handlar om de här kolonialväldeskrafterna och de som försökte motverka det. Var det någon speciell kung som stödde det här fria amerikanska frihetskriget kanske? Ja, 1638 så hade man ju skickat, åkte man med Mayflower va? Så var det ju. Konstigt. Första delstaten Delaware, Joe Bidens hemstat där. Konstigt, det är Chesapeake där också. Chesapeake kanske det heter, ja. Jag vet inte. Konstigt det där alltså, alltihopa. Det verkar liksom... Och det verkar inte gå att slita isär nästan heller. Joe Biden har ju ett universitet, på ett universitet där har han lagt en massa hemliga handlingar och väglämna ut dem där alltså. Undrar om det är någon som har dem redan i uppgifterna där i kanske. Kan ju vara så. Kanske Joe Bidens hela presidentiella eller vicepresidentiella och residentiella verksamhet egentligen har skett under ett fögderi som man inte visar öppet. För det är nog planerat sedan rätt länge tillbaka, och det måste ju ändå vara svårt att få familjen Biden och det här med säga åt, det där med att sparka åklagaren publikt liksom. Inte det är lite svagt om man försöker dölja det här? Visserligen säger ju många att det beror på att de är så arroganta och
pösiga och övermodiga, va? Så att de väljer att visa sin makt genom att göra sådär. De ser ingen som helst risk med att det kan komma surt efter, alltså. Nej. Utan resten av jorden sitter där och är ganska nöjda med det, alltså. Och se sig själva allt mer exploaterade och hur allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, det kan ju vara så att det är så. Vill också se det på något annat vis. Oklart liksom det där andra viset hur det ser ut, alltså. Ja. Det skulle kunna vara den här stingoperationen nu faktiskt som sätter stopp för det här på något sätt, alltså. Ja. Ja. Det är ju rätt så långt gånget i det här nu och det är rätt många som tycker att det här är rätt så tråkigt. Nu kan vi också vara helt säkra på, för vi måste komma ihåg där i botten att det är trots allt då intelligenta gangsters som har liksom en lite större förmåga, eller i alla fall en rätt mycket större förmåga till kreativt tänkande än vad de belästa, alltså skolade busarna har, alltså. Det är inte så att det naturliga ledarskapet uppmuntras direkt sådär. Alltså det naturliga ledarskapet syftar ju per automatik till flockens bästa då. Eller kollektivets bästa eller mänsklighetens bästa om man drar ut det då sådär. Men där är vi inte riktigt mogna än, tror jag. Vi är lite för olika och det har... Varför är vi det förresten? Hur kan det komma sig? Hur gjorde man om man skulle styra de här kolonierna? Alltså det var härskare och söndring. Det vid ett impera. Ja, just det var det. Men då måste man ju göra det utan att synas, alltså. Annars fungerar det inte. Nej, ja, så är det ju också naturligtvis. Ja, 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 ja. Ja. Sådär, ja. Ja. Under dagen idag så väntas... utan... större händelser då, alltså mitt på dagen planeras ett operativt möte med permanenta medlemmar av Ryska federationens säkerhetsråd. Enligt beslut av statschefen kan en del av den här sändas i tv idag, alltså. Ja, det där är ju lite konstigt, alltså. Undrar om de har krigskabinett. Det kan man ju undra, man kan ju ställa sig frågan i alla fall, man vet ju inte riktigt. Ja, sådär alltså. Ja. Och man redovisar en massa om den här situationen, alltså. Om bildandet av anfallsbrigader i Ukraina för att inta Krim och ja, så sagt. Det är speciella tider nu, alltså. Nu drar det på skarpt. Fast inte skarp då, men skarp teater i alla fall. Generalrepetitionerna är klara, så att säga. Det blir inget världskrig. Det blir inte det. De kan gapa hur mycket de vill, alltså. Och fortfarande gäller det. Vad är den strategiska och taktiska operativa nyttan med kärnvapen egentligen? Alltså vedergällningsförmåga är ju inte det samma sak som att Det finns en dag efter imorgon, liksom. Det är ju inte samma sak. Nej. Det är ju vedergällning, bara. Sen skiter man i det där, liksom. Man kan tycka att det låter lite som hål i huvudet, va? Men nej, det, så är det alltså. Och det beror egentligen på att Vladimir Putin, han har onda ögon och Donald Trump hade orange hår förut. Det är det som hela breven. Och alltså, för att inte tala om Recep Tayyip Erdogan och hans... Ja, han är en galen religiös diktator helt enkelt. Det är det här beror på. Ingen skulle drömma om att kommunicera i något som helst sammanhang. Och för att bara inte tala om den här kinesfarbrorn, alltså Xi Jinping, va? Ja, som sagt, finns de där på en bild. Han är stor vit rackare, va? Och vi har till och med en logga på den där också. Ja, det där är ju märkligt, alltså. Det där är speciellt faktiskt, så här. Och här hemma har vi lite mer ankdammsmentalitet och Stefan Perssons utköp fortsätter då. Och då kan H&M lämna börsen. Vad händer egentligen? Varför gör de så där för? Gör de det frivilligt då? Tänk vad som händer om... Nu betalar de ju ändå rätt mycket för de här aktierna. Vad händer om... Ja... Det där blir förknippat med massa dålighet vad det lider sen. Ja.
Hade inte han Carl Johan Persson något att göra där med någon... Var inte med någon fik och grejer inne på Åhléns? Ja, typ i Stockholm City och sådär. Var det så? Ja, jag är inte säker alltså. Jag vet inte. Ja, de hyr väl av någon hyresfastighet i alla fall. Eller hyresvärd av de här H&M-butikerna. Jag vet inte riktigt hur det kan gå till liksom. Nej, det är klart. Det är olika det där. Ja. Och ja, länsförsäkringar toppen med nära kopplingar till samhällseliten. Och ja, vad ska vi säga om det där egentligen? Det verkar precis som de här klusterfigurerna har fått klustra upp sig lite. Ja, till allmän beskådan nästan va? Men inte kan det väl vara så egentligen. Det här med stacklar om och geofensar om. Och, eller tvärtom kanske den ordningen. Alltså, man vet ju inte. Det kan ju samlas bevisning. Ja, hur länge som helst. Det är ju så faktiskt. Ja. Flyglarm i Kiev innan EU-toppmötet idag. Det var väl konstigt alltså. Ja. Hur är det där egentligen? Legoknäktarna verkar ha en kärv tillvaro där nere. Ja. De här vapnen, det verkar vara konstigt med det där också. Och den här F-16, är inte det en märklig historia? Jag kom inte F-22an efter? Om vi säger så här att om vi har Gripen nu och före den hade vi Viggen och dessförinnan hade vi Draken. Men Turkiet som var med i F-35-projektet, de vill så hemskt gärna köpa F-16. Ja, men det kanske är så. Det kanske har några gamla flygplan från andra världskriget de vill köpa också. Men vet inte det riktigt. Sådär alltså. Och Zelensky prisar samarbeten med globala finansintressen. Och ja, vad ska man säga? Det finns även den här Russell Brand då, i något klipp med den här litanian av Zelensky, men allvarligt talat alltså. Men då kan jag ska ge det så här, jag ska säga att det behövs den nivån också, men den är ju liksom inte särskilt kvalificerad om man säger så här. Och det står och faller lite med att ja, till exempel Zelensky eller Russell Brand så där inte begriper då att det här systemet kanske har någonting med betalning, alltså situationen som sådan kanske har någonting med betalningsmedlet att göra. Alltså vad är pengar och vad för det med sig implicit för konsekvenser för utvecklingen för samhällets vidkommande? Det kan ju vara så alltså, att de kanske har fattat det. Och någon, alltså, men någon i alla fall. Alltså. Eller en halv då. Ja. Borde väl kanske kunna klura ut liksom att men vad fan liksom. Eller också är det så att det finns ingen. Överlägset mest intelligenta samlingen människor, det är de som följer de här mysen alltså. Måste vara så annars. Jag tänkte, tror inte jag. Men även om ni alltså är spjutspetsen på den här så att säga planhalvan. Ja, men jag tror ändå att det måste finnas några teaterspelare alltså, aktörer på den sidan alltså, på djupa statens sidan. Det var svårt annars alltså. Jo, Biden. Biden-familjen överhuvudtaget alltså. Ja. Kunde det komma på något bättre än House of Sweden helt enkelt? Ja, det är frågan alltså, hur länge har han varit på båten då? Han kanske var till och med kom överens om att man har spelat det dit här och nu är demokraterna ganska angelägna att inte korruptionen ska avslöjas, så de lyfter honom på 25:e tillägget. Just det. Det kanske är så att korruptionen redan är vädrad liksom. Unkenheten är
Jag som domare Strängberg blåser på morgonen av Erik Linklater. Mm. Han ville inte byta åsikter. Börjar lukta rutten fisk liksom. Mm. Fiskar ruttna från... Men så pass, vilka metaforer det finns hela tiden. Det är väl roligt alltså. Ja. Och det här med att Goldman Sachs då kallas för den skändliga bläckfisken, lustigt nog. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Cephalopoden och BlackRock och JP Morgan. JP Morgan och Morgan-intressena var väl de ungefär med Kryger, va? Mm. Ja, han Mitchells Citibank var väl som sa nej då till det här propån om lån där, som gjorde att Sveriges regering fjokande skrev på det här borgensåtagandet, ja, för utbetalningen av Tysklands lånen. Ja, så var det, ja. Mm. Ja, det där var ju konstigt. BlackRock, har inte han Peter Thiel någonting med det att göra, va? Palantir heter han. Ja, lustigt, han har faktiskt samma namn på det som på bloggen alltså. Undrar om det var därför man inte fick ta det där namnet då i början på 90-talet. Men att någon att skulle vara planerat så länge alltså. Det var ett jävla konstigt alltså. Ja. Det var till och med dyrt i... Ja. Vad konstigt det vart. Det där. Men nu kan man kanske förstå varför det vart som det vart. Det blev som det blev, ska jag säga. Inte vart som det vart. Det är ju jävla tafflig svenska helt enkelt. Ja. Och... Det här är ju... det här med narkotikapolitiken, är inte det konstigt? British Columbia blir den första kanadenska provinsen att legalisera heroin, fentanyl och kokain och andra farliga narkotika. Narkotikum heter det åtminstone. För att bekämpa överdoskrisen. Ja. Jag vet inte. Eller kanske ska de förbjuda överdoserna då, eller... Eller vad är problemet här egentligen? Mm, det kan man ju fråga sig faktiskt. Ja. Det där måste man tänka efter i fråga om nu alltså. Mm. Det är ju så. Ja. Och det här med underlivsporslinet och ja... Mycket märkligt alltså. Och det går ju rasande fort nu också. Det är ju bara så helt enkelt. Och USA tycker då nu att släpp in Sverige eller bli utan stridsflygplan. Ja, om man inte har förstått att det kommer att bli något strul med NATO. Då vet inte jag vad man förstår egentligen. Det sa inte Donald Trump någonting om att han var trött på att finansiera Europa. Mm. Han kanske har antytt också att han är ganska trött på det här krigandet. Mm. Ja, det verkar ju vara så. Barack Obama, han var också väldigt trött på krigandet. Så och det visade han genom att få Nobels fredspris. Mm. Han var helt enkelt bäst man på plan alltså när det gällde den matchen, ja. Så, ja, just det, ja. Kraven för amerikanska senatorer förs fram i ett brev till USAs president Joe Biden. Om Turkiet vägrar att godkänna Sveriges och Finlands NATO-ansträngningar måste den planerade affären med stridsflygplanen till landet stoppas. Ja. Ja, det är för jävligt alltså. Han kan väl köpa gamla Drakenplan av Sverige kanske. Han har kanske upphuggna redan. Man vet inte. Det där är ju konstigt. Faktiskt. Ja. Ja, vi får väl se alltså. Hur det blir. Och nu i de här tiderna så ska FBI expandera och bygga nytt helt enkelt. Och det ska vara 2 gånger så stort som Pentagon. Och de ska specialisera sig på HBTQ eller... Sådär alltså. Mm. Och miljön och könsneutralitet och genuspolitik och sådana där grejer alltså. Mm. Med dubbelt så mycket folk. Och att det här med att de har betett sig lite illa i samband med
de här valen då, eller vad man ska säga. Jag vet inte, spelar det nog kanske ingen roll eller? Nej, nej. Vad ska vi med dem till? Nej, så inte det. Vi ska ha dem. Ja, ja. Då är vi överens naturligtvis, eller? Ja, vi får se. Hur är det med den saken egentligen? Mm. Kanske människor börjar tröttna på det här lite grann alltså. Mm. Faktiskt alltså. Ja. Behöver de ha nya lokaler överhuvudtaget, man tror? Eller kanske det här är ett sätt att motivera för folk. Kanske det handlar om reflexiv kontroll. Kan det vara det? Kan liksom värdeladdningen på informationen, alltså signalvärdet, kan det peka i någon viss given riktning hit eller dit eller upp eller ner eller fram och tillbaka eller så? Ja, vem vet helt enkelt. Mm. Ja, och när man tror man har sett det mesta i världen, då får man se lite till alltså. Och nu har det blivit mer än fantastiskt helt enkelt. Nu får Stockholm en ny landshövding alltså. Och ja, vad ska man säga? Det är ju toppen på det här med Axel Oxenstiernas arv. Och han är dessutom, hon höll jag på att säga, men... den tillträdande landshövdingen i frågan här, hon säger att stockholmarna är smartare alltså. Ja, Stockholms byråkrater är ju i alla fall mindre moraliskt sinnade. Så kan vi säga. Etik och moral är inte riktigt deras grej alltså. Nej, nej. De vill gärna tro att det är det, men det kan man säga så här också. En förutsättning för att tro det är ändå att man inte ägnar sig åt allt för mycket kritisk självbetraktelse. Så kan man säga också. Man tycker att det är nog bra att man är som man är. Man vill inte ge sig ut på djupare vatten alltså. För gör man bara som man har blivit lovad då så av systemet, så då står lyckan där alltså. Ja, den kommer stå där bara. Mm. Och sen får man lyckla sig hela livet sen. Mm. Samhällskontraktet, ja. Har ni hört det begreppet förr? Vad är det för någonting? Ja. Det är ett system som bygger på att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Och all offentlig makt utgår ifrån befolkningen. Och ingen offentlig makt kan faktiskt verkställas utan bankernas pengar. Vem är det som bestämmer? Det där är konstigt att ingen har tagit upp det. Kanske det inte finns så många i den här horhusensemblen som faktiskt kvalar in moraliskt egentligen för att vara budbärare för sånt. Annars skulle vi ju kanske inte ha partier, menar jag. För det är trots allt bara ett filter mellan väljarkåren och representationen. Mm. Filter mot vad egentligen? Ovälkommet besök kanske. Jag vet inte. Det skulle kunna vara det. Sådär alltså. Ja. Och den här Stockholmsbyråkratins nya härskare då. Ja, Madame Batra alltså. Ja. Gift med David Batra som är partner med Göran Persson. Ja, vars namn då var en tidigare upplaga då. Var Vasafogde där och dömdes till döden genom gruvlig tortyr alltså. Så, ja, det är lite halvt skräckförundran över det här, om historien ska gå igen i sådana här bistra delar. Man vet ju faktiskt inte. Göran, han är ju väldigt mediokert moraliskt disponerad. Mm, det kan man säga. Det är ingen snack om. Nej. Mm, han är ordförande för Swedbank. Mm. Den här härvorna, det var bra grej för honom, tror. Kanske inte, jag vet inte. Men pensionspengarna var väl inga bra grejer i alla fall. Mm. Oh, det kanske mer grejer han har gjort. Mm. Han var taskig mot Paggan i alla fall. Ja, vet inte, kanske Paggan tycker något. Mm.
kanske sjungit Baggen. Han är ganska liten så här, så som Göran Persson visar. Ja, och sa att Baggen sprang och kunde gömma sig under bordet. Liksom, så där. Jag vet inte om du vet kanske. Ja, vem vet. Kanske Baggen vill berätta. Man kanske vill berätta annat istället kanske. Mm. Ja, det är ju bättre än liksom så. Det måste man ju säga också. Ja. Görans har något bolag alltså ihop med den här David. Han är de är delägare i det här bolaget. Det är någon ja, firma där alltså. Och Göran, han är ordförande för en bank, Swedbank alltså. Samma Swedbank som fanns i Ukraina där. Till 14-15 ungefär när det blev liksom lite Majdan och såna här grejer. Mm. Undrar vad Brigitte Bonne sen gjorde. Ja, vad ska vi säga? 8 år bakåt i tiden från det då, kanske. Eller så. Mm. Märkte hon av Ukraina? Fanns inte någon? De hade ju filial, så måste hon märkt. Alltså. Så. Ja, det var någon penningtvätthistoria där som skedde. Var inblandade i för mig. Mm. Tillsammans med en annan bank i det svenska REX-systemet, rikssystemet alltså. Mm. Danske Bank. Varför var de med i svenska? Ja, ja, ja. Mm. Märkligt. Mm. Varför hör man inte så mycket talas om den danska centralbanken? Det hörs aldrig liksom att de gör några vågade grejer hit och dit. Liksom det. Och jag vet inte, den här serien Borgen som var det, såg man aldrig röken av riksbankschefen? Han kanske inte har så framträdande roll som den svenska riksbankschefen, kanske är därför. Vet inte jag. Mm. Oh. Men att ansluta den till ett annat lands centralbanksystem. Som tier 1 bank, inte det är konstigt? Man anar nästan någon form av tjuv- och rackarspel här alltså. De har varit lömska, falska, bedrägliga. Ja, men lite så alltså. Ja. Och hon efterträder alltså Sven-Erik Österberg. Och hans historia är ju trots allt vad den är då i ljuset av dagens artikel i Göteborgs-Posten som vi återkommer till om bankerna då. Och han vet ju faktiskt vad som utgör det grundläggande problemet i det här systemet. För det har jag förklarat utförligt för honom vid ett flertal tillfällen. Jag har lagt en jävla massa timmar på honom alltså. Mm. Och han stod och såg förfärad ut som en skogsuggare från Västmanland ungefär. Ska göra helt enkelt. Sen åkte han upp till Pajala och höll på med gruven och då började det gå snett. Men han sen drabbades av en jävla otur helt enkelt. Ja. Det gjorde han ruggigt oflyt alltså. Så. Mm. Det gjorde han, ja. Mm. Men han fick bli landshövding i Stockholm ändå. Jag vet inte om det ser liksom... Det kanske ser meriterande ut sådär, eller tufft ut sådär. Alltså, men jag vet inte fan alltså. Mm. Om man säger det här är ett folkbildningsprojekt som baseras på en stingoperation i USA. Alltså, så kan man säga så här att då kan man väl nästan misstänka att det finns planerat steg och en strategi bakom det. Var ska man hamna någonstans? Vilka moment sker när och varför? Och så vidare. Kan ju vara så alltså. Mm. Och nu ska alltså Anna då efterträda då Sven-Erik. Ja. Efter då jag hade förklarat det här, han hade himla med ögonen så himla mycket sådär. Och jag tyckte liksom att han är så bra. Det ser verkligen bara en bra snubbe liksom. Så här, rejält handslag och sådana grejer. Ja. Då blev han ändå vice ordförande för Riksbanksstyrelsen. Utan att begripa vad pengar var för någonting. Och vad det innebär. Man kan säga så här alltså. Ja. Jag hade hyfsat ont i VA-gången efter det alltså. Det ska jag erkänna. Ja. Den, ja, att det var fel alltså. Man sket en lök, det kunde man också. Men det här var ingen lök, det var en pumpa alltså. För fan, det var helt otroligt dumt alltså. Ja, men man ska tro gott om människor. Men sen åker man på lite sådana där grejer. Jag tyckte han någonstans alltså. Men det här var ju väldigt, väldigt länge sedan också. Men det blev lite tokigt där. Det måste man ju säga. Jaha. Det blir alltså Anna Kinberg Batra som efterträder Sven-Erik Österberg som suttit som landshövdings
ja, eller vad man säger, Stockholmsbyråkratins, ja, i alla fall officiell härskare. Men i Tessinska palatset sedan i februari 18 då. Och det är i alla fall efter Donald Trump har tillträtt där. Och redan 17 så övar man på det, förresten, det här med krigsdelegation. Eller samma år, eller ja, i april gjorde man väl det, om jag inte helt missminner mig där. Alltså, han tillträdde ju 20 januari där. Just det, så var det något, var inte Drottninggatan där i de faggorna också någonstans? Det var väl kanske, ja, jag vet inte var det hängde, de där övningarna ihop kanske då, på något vis, eller sådär. Eller, det var ingen övning i och för sig, men ändå då. Ja. Det var något konstigt med allt det där, i alla fall. Det kom ju konstigt i tiderna, så det gör ju att det ser konstigt ut med tidsaxlarna, det liksom. Ja. Och den 22 oktober då, i höstas där, det kommer vi tillbaka till alltså. Ja, det är ju en stund efter valet där bara. Då, ja, konstigt, då tillsätt, får man se namnen på dem där, ja. Ja, jag vet inte. Kan du ha med den här Kearsarge, kan du ha med flaggor att göra? Inte halvstång kanske, inte alls kanske. Nej. Ja, det var ju sådana där saker alltså. Ja. Och Kinberg Batra var ju moderat riksdagsledamot från 2000 fram till 2015 alltså. Ja, då hon tog över partiledarskapet i 2,5 år där. Det är ju så. Vid tiden för tillträdandet som partiordförande var hon eller Moderaternas gruppledare i riksdagen och partiets ekonomisk-politiska talesperson. Under tiden efter rikspolitiken har hon i huvudsak ägnat sig åt styrelseuppdrag, idag 5 stycken utöver sitt eget aktiebolag. Hon satt väl på den här, ja, vad heter den, Elefantkyrkogården, va? Och det kanske var i väntan på det här då. Anna Kinberg Batra föddes i Skärholmen 1970 och har tillbringat delar av sin uppväxt i Nederländerna. Sedan drygt 20 år är hon gift med komikern David Batra, som alltså är delägare i den här firman som Göran Persson har aktier i för 74 miljoner spänn alltså. Och grundfinansieringarna är väl rätt givna var de kommer ifrån, antar jag. Men så får man inte göra i och för sig, som Nancy Pelosi och håller på och trixar och fixar alltså. Och det skulle ju aldrig vara så att Anna Kinberg Batra talade om för David, som talade om för Göran och sådär. Alltså, så skulle det inte gå till här alltså. Det är ju inte en möjlighet alltså. Och samtidigt så, jag vet inte, sådär. Tjänar han mer än vad hon gjorde eller? Kanske han gjorde det. Han har högre lön som stod upp på det. Ja, jag har ju aldrig tyckt han är något särskilt bra. Alltså, jag tycker han är helt jävla värdelös. Alltså. Ja. Trist typ alltså. Ja. Men han kanske tjänar mycket pengar. Alltså, det. Pass vet ej. Alltså. Det är inte märkligt allt det här. Det tycker jag faktiskt att det är. Och som landshövding då är man länets regeringsrepresentant och företräder länet även gentemot näringsliv och allmänhet. Civilminister Erik Slottner meddelar beslutet klockan 10.30 och på måndag presenteras Örebro läns nya landshövding efter kristdemokraten Maria Larsson. Ja, det är ju konstigt alltså. Stockholmarna är smartare alltså. Det där är ju, ja, genommarinerat egennyttigt, tycker herr Eriksson, att vi ska benämna det här och inte sitta och slira på begreppen som jag gör alltså. Nej, men nu kan jag ge honom rätt i alltså. Han har klar poäng där. Han har föredömligt pedagogiska filmer också. Han plockar ner saker i trevliga mikroskopiska bitar alltså. Det är bra alltså. Jag gillar det där på skånska. Det där är bra alltså. Det tycker jag. Fantastiskt. Han finns på YouTube nu också förresten. Ja,
Och nu är det då, ja, helikopterpengar alltså. Mm. 100 miljoner hamnar fel, får behålla pengarna alltså. Danska hushåll som har misstag har fått såna här energistöd eller så, elstöd eller, ja, nej, energistöd säger vi. Ja, de behöver inte betala tillbaka de där, det gick inte. Det var utformat på det viset alltså. Ja, alltså jag fattar inte de här juristerna, så att de är så konstiga med det där alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Det här med liksom klausuler i andra sammanhang så är att om utifall att då, för eventuella omfall alltså. Mm. Jag menar, vadå? Ja. Ja. Det är ju för jävla osnyggt om de som överklagar till, ja, vad man nu ska i Sverige kanske det nog blir till slut. Elbolagen kan man nog inte räkna med liksom. Jag vet inte, allmänna reklamationsnämnden kanske är någonting. De rekommenderar ju det själva då, man överklagar det. Mm. Och sen, ja, jag vet inte om man sätter in pengarna på hos länsstyrelsen. Det är som en hyra där man gör så då. Eller om, hur man gör, man låser dem på ett konto på länsstyrelsen. Så det kanske inte är så säkert nu med Batra där då. Eller också är det kanske det är, jag vet inte. Mm. Jag ska göra något nyttigt för en gångs skull. Mm. Ja. Man skulle vilja se hur det såg ut liksom hemma i vid köksborden när David Batra drar ett skämt som någon skrattar åt. För, ja. Det måste ju vara hon då i alla fall. Ja, alltså, det kan man ju säga i alla fall. Ja. Ja, för övrigt så kan vi inte, jag ska inte lägga så stora aspekter på den där konstellationen då. Men det är lite komiskt ändå alltså. Ja. Det där är mycket udda. Och ja, i svenskan varnar man för en rysk offensiv alltså på 500 000 soldater. Det är så att man har egentligen helt enkelt bunkrat kylskåp och tvättmaskiner under väldigt lång tid. Och därför har man lyckats få ihop det här. Och det är bara nersketna pensionärer, snorungar och annat löskefolk. Va? Det är vad som mannas upp med här. Och då ska man gå ut på en självmordshistoria här då. Mm. Och sen ska de tappra ukrainska legoknäktarna. Mm. Nej, jag vet inte. Det här är nog, ja, man börjar ju prata om den 24 februari. Vi har ju sagt att fönstret går den 6 nu. Och sen är det väl trots allt så att det här med att hålla på med numerologi och såna här grejer, det kan ju tänka sig bli lite omodernt för överraskningsmomentets skull alltså. Mm. Om man verkligen ska flytta på så där mycket trupp. Och hur många det nu är alltså. Ja, det varierar lite från 300 000 till 700 000 om man ska lyssna till exempel på Doug McGregor till exempel, amerikanen där. Mm. Som ändå har varit där väldigt mycket och kan det där. Och dessutom är han är en vanlig militär alltså, så där, och inte en massa jävla politiska chåser liksom. Det är ju inte så. Ja, svår rekordering. Ser ut som min gamla farbror dessutom. Lite. Och dessutom har han ungefär samma typ av humor också. Så han är lite så halvkuslig på sån här vis. Ja. Det där är ju speciellt alltså. Och ja. Oleksij Reznikov kan, det här kan påstå då alltså att det här kan sammanfalla med årsdagen och krigsutbrottet 24 februari och kunna bestå hela 500 000 man då. Mm. Ja, jag vet inte. Men det är som sagt inte, ja, det är löskefolk och nedsketna pensionärer och mest, ja, gamla kylskåp. Nu använder hela kylskåpen och satt hjul på alltså. Mm. Sådana här barnvagnshjul också. Dessutom så ligger de där, så sitter de där i och så när det börjar smälla så kryper de ner i kylskåpet så rullar de där. Sådär alltså.
ungefär alltså. Ja, det är inte klarlagt om det handlar om en ny form av mobilisering nämligen, som ska ha uppsnappats av underrättelser främst från regionerna Kursk och Rostov. Vi underskattar inte vår motståndare. Nej, tydligen. Och det går ju så jävla bra, så nu börjar man prata om ännu mer storskaliga grejer här. Men var de inte redan inne då? Det var ju storskaligt, fullskaligt liksom. Ja, och vad är det här? Är det utanför skalan då eller något? Jag vet inte, fan alltså. Ja, när vi har kartlagt styrkorna som närmar sig gränsen ser vi många fler än vad som tidigare framkommit, säger Resnikov. Jonas Kjellén, som följer alla aspekter av utvecklingen inom Rysslands väpnade styrkor, BFOI då, ja, säger att alla möjliga styrkor kan ingå i den avsevärda uppräkningen. Ja, jag fattar inte det där. Alltså, hur kan det... Nyss var det ju torsk alltså. Ja, och de var på flykt. Och nu så vet det fan alltså. Det är lite sådär motsägelsefullt nästan, skulle man... Jag vill inte säga att det är det, men ändå. Alltså, ja. Räknar man samman den reguljära armén med Wagnerstyrkor och separatister? Jaha. Då, ja, som sagt, med omkring hälften av de 300 000 man som mobiliserades i september och dessutom lägger till folk från olika säkerhetsstrukturer i en halv miljon, inte orealistiskt, säger Jonas Kjellén alltså. Mm. Men det kanske är bara reguljärt folk då? Jag vet inte. Han, Douglas McGregor påstår det, de har inte satt fots knappt där än alltså. Ja, legoknäktarna har fått dö på varann så mycket det går alltså. Så. Mm. Och sen verkar det vara så att man mer eller mindre skjuter av båda legoknäktparterna såklart. Alltså. Mm. För sådana vill man ju inte ha, folk som åker runt och har ihjäl människor mot betalning. Ja, i förband liksom. Jag vet inte liksom riktigt om det är så där jätteutvecklande för samhället. Det kan kanske vara det. Mm. Och eftersom vi har haft fred i 200 år så orkar man knappt tänka på vad som skulle kunna komma längs vår väg om vi inte lägger manken till, vill jag ha sagt i det också. Ja, det är ju det kommer an på. Alltså, tro mig, vi får det lidande vi förtjänar för att vi ska uppnå en tillräcklig visdom. Så är det alltså. Och är det så att vi trögar oss tillräckligt mycket så kan det vara helt säkra på att det kommer komma ukrainska legoknäktar hit. Ja, var det inte någon sån där samarbetspryl som Stefan Löfven till och med hade, va? Var de inte här och tränade? Hade inte vi en massa ukrainska pansarskyttefordon också? Just ja, de där ja. Vad konstigt. Mm. Bara så ingen ska sväva i ovisshet om vad vi måste göra här nu alltså. Mm. Och alla som har en massa fantasifulla idéer om att man gömmer sig i skogen. Mm. Tänk om de har tillgång till satelliter. Mm. Man kan säga så här, vi kommer få kriga mot våra egna egon och vår girighet. Tro inget annat. Det är bara frågan om hur långt det ska behöva dras. Så är det också. Mm. Och ingen annan än vi själva kan förändra någonting i saken. Vi kan bara förändra oss själva. Mm. Så är det. Fantastiskt. Ja. Det här är... Då den här försvarsministern Resnikov, han anser då att den ryska strategin går ut på att den kommande offensiven ska koncentreras mot de östra och södra delarna av Ukraina där striderna intensifieras under de senaste veckorna. Ja, jag tycker det var så rolig den här Deep State Map där. Fast de hade så här, ja, litet hjärta där också va? I det där östra Ukraina. Jag känner igen det där hjärtat någonstans ifrån. Det var ju rätt roligt alltså. Ja, och det var ju på text-tv också det där stod. Så det kan inte vara så där jätteljugigt i alla fall. Men det verkar ju något som, ändå som att det är... Vad lustigt allting blir och märkligt. Ja. Det kan väl inte. Eller så kan det alltså. Och i så fall, tänk vad planlagt det måste vara.
Faktiskt alltså. Tänk att ingen upptäckte. Inte någon i familjen Biden. Inte Zelensky. Inte Kolomojski. Och så blev det så här fel liksom. Men hade det ens gått att göra mer fel? Hade det ens gått att göra mer transparent? En bättre optik, en bättre bild. En bättre beskrivande bild, kanske. Hade det ens varit möjligt att skapa? Jag är inte säker, men jag vet ju inte så. Så det gör jag ju inte. Så jag gör, men... Ja. Och de här farhågorna då, ja, den delas av fler då än Danilo till exempel, chef för Ukrainas nationella säkerhetsråd. Han säger då att ja, det kan nog bli så där liksom. Och ISV, den här fantastiska amerikanska tankesmedjan, den tycker också lite åt det här hållet. Alltså, jag håller med om teorin att de skulle anfalla från Vitryssland. Det verkar vara avfärdat. Det är rimligt att förutsätta att ett större ryskt angrepp kan ske mot de östra men även centrala delarna av landet där flodgränserna i svår terräng ser ut att kunna bli avgörande, säger Jonas Silén alltså. Ja, och ja, det kan komma ske en omvänd krigsutveckling från andra världskrig i samma område då Sovjet försvarade sig bara. Och krigshistorien påminner om att det här är ett av de blodigaste slagen vid Kursk då. Som hösten 1943 utspelade sig över en 1400 km lång front vid floden Dnieper och östra stranden. Röda armén besegrade i slut de ryska tyska trupperna och etablerade brohuvud vid flodens västra strand. Det följande slaget vid Kursk är där den tyska krigsmaskinen Wehrmacht förlorade initiativet i det som beskrivs som historiens största stridsvagnsslag. Hitler krävde att armén skulle försvara sina positioner vid Dnieper och men de sovjetiska styrkorna återtog ockuperade territorier rika på kol och andra mineraler i tätbefolkade ukrainska industriområden. Ja, det verkar som historien är på något vis återkommande. Kan det bero på att man upprepar beteenden till givna förutsättningar? Jag är inte säker på att det är så, men jag misstänker att det är så. Det verkar dumt i alla fall. Så kan vi säga. Just egna moderna vapen väntas enligt den oberoende ryska nättidningen Medusa vara en hörnsten i Vladimir Putins förmodade tal idag då. Och han ska säga inför årsdagen av krigsutbrottet den 24 februari. Syftet ska enligt källor vara att då lugna alla oroliga medborgare. Talet ska också uttrycka åtgärder för socialt stöd. Ja, vad ska man säga egentligen? Det ödesdigra datumet är knappt 3 veckor bort i tiden. Datumet spelar stor roll även från ukrainsk sida. Det inbegriper allt från politiska uttalanden till genomförande av spektakulära krigshandlingar, konstaterar Jonas Kjellén då. Och det är inte jag så säker på att det är det bästa överraskningsmomentet som finns. Men det kanske är, alltså jag vet ju inte det. Alltså, de är kanske så överlägsna så de behöver inget överraskningsmoment helt enkelt. Men om de är så överlägsna, varför det här håller på som det har gjort då? Man kan ju säga så här, att skulle det vara så att de kör den 24, till exempel, efter en sån här, då är det svårt att se att det här har varit någonting annat än en riktad operation för att åstadkomma några speciella givna målsättningar faktiskt. Kanske ungefär de som Vladimir Putin håller sig med när han försöker förklara vad det här är för någonting. Kanske. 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 Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Märkligt. Det är mycket märkliga saker nu som händer, det får man säga. Ja. Och ja... Ja, det är farligt nu alltså, allt det här. Det är farligt på riktigt.
säger barnhandlare Kristersson med ja, barnkepsen på då kanske, eller jag vet inte. Och man undrar, vad är det som är så farligt då? Och det måste i alla fall vara tur att vi har sakkunniga människor med allas bästa som målsättning då, om det är så himla farligt, va? Eller i ledningen alltså. Mm. Om det nu är så att Kristersson är statsminister på riktigt. Om det inte är talmannen som bestämmer faktiskt. I alla fall han som åker utomlands och snackar. Tillsammans med den finska talmannen för säkerhets skull. Mm. Tänk att det liksom verkar... Att det funkar så bra så alltså. Mm. De är ju liksom republik alltså. Och vi är monarki. Mm. Men ändå så funkar sånt där. Märkligt alltså. Att det inte är något annat sätt liksom. Och de har väl ingen folksuveränitetsprincip där? Nej. Är det många som har det? Mm. Danmark och Norge är ju monarkier alltså. Eller vad man ska kalla det för, kanske man ska tillägga. Så kan man ju säga. Så kan man säga. Mm. Och Finland har ju sin den här. Och det är ju, har ju Turkiet också i och för sig, va? Erdogan. Ja. Han kommer nog till Kemal Atatürk vad det lider alltså. Det är nog inget mycket att snacka om alltså. Ja. Men att Sanna Marin skulle ha byxad, ja, så här med kjolad, att plocka manteln av Finlands pappa liksom. Mm. Finlands farsan liksom. Mm. Som var ihop med Wallenbergskan. Ja, jag vet fan alltså. Jag vet fan. Hur som helst då, den så kallade LVU-kampanjen, det är lagen om vård av unga där då. Handlar om rykten som sprids på sociala medier om att socialtjänsten i Sverige felaktigt omhändertar barn, framförallt från muslimska familjer. LVU står för lagen om vård av unga, den lag som appliceras när barn omhändertas med tvång alltså. Och det där är ju lite udda får man nog säga, för det är ju många, verkar vara många människor från Mellanöstern och sådär som faktiskt påstår att det där äger rum, va? Och då kan man ju säga så här, eftersom det finns ju inte så många så att säga bättre skickade folkvalda än Ulf Kristersson, som faktiskt är rätt så insatt i det här och vet ungefär hur det här går till. Mm. Och vet att det inte förekommer inte sådana där verksamheter från myndigheter. Det är ju liksom så, det är fastställt så att säga i lag att det inte får gå till så. Och eller kanske just den lagen inte finns, för det förutsätter att man inte ska hålla på med sånt som den myndighet. Och så det vet man ju inte riktigt. Men ja, i alla fall påföljdsmassan har i alla fall inte varit överväldigande hittills. Så man får ändå anta att det här går ju rätt till alltså. Annars skulle ju någon ha sagt något. Det fattar ju vem som helst. Det är konstigt om man inte begriper det helt enkelt. Mm. Svenskt kanske man skulle kunna säga. Ja, hur som helst då. I samband med kampanjen har kommuner och socialtjänst mottagit hot från bland annat våldsbejakande organisationer. Den typen av hot mot anställda har successivt ökat enligt Sveriges kommuner och landsting. Jag vet inte exakt den här, när blir en organisation som sådan våldsbejakande? I någonstans kan man ju förledas och tro i alla fall att organisationer i någon mening i alla fall består av människor i den meningen. Det måste vara individer alltså. Inte organisationer. Nej. Och jag vet inte det här med kollektiv bestraffning om det är sån här juridiskt sett lyckad grej. Alltså. Men det kan ju vara fel det också. Ja, kanske det är alltså. Men ja... Det blir också allt vanligare att folk följer med de anställda på väg hem och säger att de vet vilka som är deras barn, säger SKRs ordförande Peter Danielsson. Desinformationskampanjerna har lett till ökade hot och en ökad misstro mot svenska myndigheter. Ja, det är ju obegripligt. Alltså, var inte det de som var lite mer korrumperade än vad man hade sagt då? Jag vet inte, Stockholmsbyråkratin var något. Vad sa polackerna? De svenska syndafloden, sa de här. Mitten på 1600-talet där. Noga räknade efter Westfaliska freden 1648 om man vill vara lite mer precis. Vad sa Axel förresten? Han sa att i Norrland hava vi ett, ja, 38 skickar man iväg Mayflower där, ja. Mm. Han verkar ha legat i alltså. Ja, så. Konstigt som fan alltså. Mm. Ja.
Igår fattade regeringen ett beslut om fyra saker. Det första är att Myndigheten för psykologiskt försvar får medel för att möta den typen av kampanjer. Socialstyrelsen får motsvarande uppdrag att motverka ryktesspridning, säger Kristersson. Det tredje är att regeringen vill stärka lagstiftningen som skyddar offentliganställda och deras personuppgifter. Alltså, det fjärde är att de kommer införa rätt att ha ordningsvakter inne på socialkontoren. Om huruvida det här förekommer, alltså förekomsten av den här företeelsen, alltså det här med att myndigheterna snor barn, alltså det var ingen fråga, alltså nej, för det var ju inte så, alltså nej, helt enkelt, för då hade ju de gjort någonting åt det. Så märkligt. Eller såklart, om det var så hade ju de erkänt sig och sagt okej, förlåt, det var dumt gjort, men nu vi lovar att göra så igen. Alltså. Ungefär som den här bilkillen, va? Kommuntjänstemannen och Sundsvall där, han med körjournalen där och han hittade bilen på skidsemester och alla möjliga ställen. Alltså. Då löste man ju det på enklaste sätt. Alltså man gav han en bil utan transponder, alltså. Ja, utan GPS. Så praktiskt. Då skulle det inte upprepa sig. Skulle jag aldrig åka fast för det mer. Nej. Jag vet inte, det är liksom samma, är det samma stuk liksom på där emot, alltså. Modus operandi. Ja, är det det? Ja, det är lite åt det hållet nästan. Lite i alla fall. Ja, och Myndigheten för psykologiskt försvar kommer att få ett uppdrag av regeringen att kartlägga och sammanställa information. Alltså jag vill vara tydlig med att det handlar om påverkan från utländska aktörer och inte den offentliga debatt som pågår i Sverige, säger socialtjänsteman Camilla Waltersson Grönvall. Alltså. Kampanjen mot socialtjänsten började slut på 2021 men har fått nytt liv i samband med protesterna mot den senaste koranbränningen av Rasmus Paludan. Ja, där kan man väl säga, då börjar det lukta nästan, alltså, om de från offentligt tjänstemannahåll, alltså byråkraterna, börjar sänga sig med sånt för att Paludan inte skulle vara en politiskt motiverad åtgärd, en del i den här jävla larviga teatern. Att Paludan inte begriper vad pengar är och vad det egentligen ställer till med, det må ju vara så, alltså, men det måste ju finnas några till, alltså, förutom alla som följer den här kanalen då. Det blåser kallt i den höga nord. Så är det ju, alltså. På pressträffen delade också justitieminister Gunnar Strömmer, socialtjänstminister Camilla Waltersson Grönvall och SKRs ordförande Peter Danielsson. Nu är det farligt på riktigt, alltså. Den skygge barnhandlaren, som sagt, jag vet inte vad han tycker ska bli farligt. Och Pentagon vägrar att skjuta ner en ballong som dräller runt, alltså, över Montana. Och det kallar Montana. Jag vet inte, i flera dagar har den drällt runt. Och den är rolig, det är någon konstig grej med den här ballongen. Alltså den är lite rund då. Sådär. Det kan ju ballonger vara, det är inte så ovanligt kanske, men... Och sen så är det på något vis med den här ballongen så att det sitter någonting på ballongen, men det sitter liksom tre snea streck på något vis där på den här ballongen. Jättekonstigt, alltså, och jag vet inte, de här snea strecken, så de här snea strecken, finns de på fler ställen på den här planeten? Ja, den är ganska högt upp, alltså, den här. Det är han ju, alltså. Och så vill inte då amerikanerna vägra, alltså, skjuta ner den där. Varför då? Kanske i de där sträcken, men jag vet inte, så jag bara, är det något med dem där eller? Ja, det kanske är någon pryla med elektronik, men de ser ut som en logga, en företagslogga faktiskt, för de som inte har sett det, även om det mitten är lite tjockare, men det är ganska omisskännligt sådär.
Hunter Biden och Zelensky hade ju samma uppdragsgivare i form av Kolomoisky, som förmodligen kände till lite grann om penningtvätt och Swedbank. Vad var det förresten av SCB i de där sammanhangen? Det fick vi aldrig höra något om egentligen. Det kanske inte blev någonting. Jo, jag kom på det igår faktiskt. Jag ska berätta en sak. Man kan göra det här på två sätt. Alltså, antingen kan man sitta här och humma, som jag gör. Så här, och tvinga fram tankepauser, så att säga, i litanian, sådär, va? Eller också mer som amerikanerna ofta gör. Då är det kulspruta hela vägen, liksom. Rakt av. Och så får man, då tvingar man folk att stanna och stänga av istället. Sådär. Men jag tror att det är bättre känsloanslaget får man liksom att, ja, man inte bara gå på innehållsförteckningsläsning sådär, alltså. Nej. Det blir inte riktigt lika lyckat. Alltså. Så helst ska det helst vara så att känslorna pendlar lagom mycket nu, alltså, så det inte blir för mycket amplitud på det här, alltså. Nej, för då blir det sinnesstörande. Just det. Ja. Man måste hålla sig så mycket i balans, alltså. Och då måste man vara lite så här seg, liksom. Så. Det får inte verka stressande, alltså. Och som sagt, det blåser på månen, ja. Konstig måne idag förresten, kommer jag ihåg också att säga. Ja, som sagt, även om det inte finns någon officiell bekräftelse på att ballongen tillhör Kina, så har amerikanska underrättelsetjänsten att de har mycket högt förtroende att den drivs av kinesiska regeringen här. Och den här kinesiska regeringen, eller då det kinesiska kommunistiska partiet som vi alla känner till, har ju faktiskt gett då Hunter Biden en slant. Sådär, och ja, amerikanska försvarstjänstemän indikerar då också att även om incidenten inte är oöverträffad, stannar enheten över USA längre än vanligt, alltså. En konstig ballong. Det amerikanska försvarsdepartementet bekräftar på torsdagen att de väpnade styrkorna aktivt övervakade en misstänkt kinesisk övervakningsballong, alltså. Vad är det för några, är det så att den djupa staten i Kina har samarbeten med det här Panda Electronics till exempel? Var inte det något sånt där konstigt? Han borgmästaren i Shanghai, var inte det, var också sådana här konstiga grejer? Jag har för mig det i alla fall. Och den här firman där, med den här loggan, de är ju ett nationellt säkerhetsintresse för USA, och tänk om det här är, liksom sitter ihop på något vis, alltså. Ja, det ser ju onekligen ut som Globen, den där, det är ju bara så, alltså, det måste man ju säga. Ja, faktiskt skyhög vinst för Swedbank, ja. Det är mycket Swedbank nu för tiden här. Något mindre SE-banken. Undrar hur det kommer sig. Ja, kanske det. Man kanske använder ombud, typ bulvaner för sånt som ska göras också. Jag vet inte, det är svenska folkets bank lite grann så. Ja. Miljarder, och det här är i alla fall i Göteborgsposten då. Och det är ju lite märkligt, alltså, men inte så märkligt ändå. Miljardregnet över bankerna har passerat anständighetens gräns, och det kan man ju tycka för tusen år sedan i och för sig, men och, vad bygger det här på egentligen? Vad säger man här, alltså? Och ja, vad sägs om att man skulle berätta vad pengar är och vad det innebär egentligen? Eller varför inte berätta vad pengar är och vad det innebär istället i den här artikeln? Det är ju konstigt. Uppenbarligen så har inte, ja, den som står som skriftställare i alla fall, inte det, den credden moraliskt. Nej, tydligen inte. Eller ska inte ha den i alla fall. Nej. Av någon anledning då, kan man anta. Så kan det nog vara, ja. Miljardregn ur banken har passerat anständighetens gräns. Ledare, vanligt folk ligger vakna om natten, alltså. Och ja,
Det här är ledaren alltså i GP. Och oroar sig över kostnadsökningarna och räntorna. Samtidigt kan bankerna bada i pengar. Det är inte rimligt. Ja, det är en GP-ledare idag alltså det här. Ja. Det är tuffa ekonomiska tider för hushållen. Inflation, räntor, elräkningar, hyran eller avgiften i bostadsrättsföreningen. Allt kostar mer. Och det blir värre innan det blir bättre. Ja, så kan man säga. Ja. Enligt en rapport från fastighetsförvaltaren NABO kommer landets bostadsrättsföreningar att behöva höja avgifter med 40% under året för att kompensera för inflation och höjda räntor. Alltså, ja, den här inflödet av pengar som sker då i ekonomin. Då. Man liksom, ja, som sagt. Under 2023 kommer genomsnittligt svenskt hushåll att förlora 35 000 kronor i köpkraft enligt uträkningar från Handelsbanken, som också varnar för att svensk ekonomi kan stå inför en krasch om det vill sig illa. Men banken själv behöver inte deppa. Under tredje kvartalet i fjol gjorde Handelsbanken en vinst på 7,3 miljarder kronor, vilket hittills är det högsta banken har gjort i hela historien. Och man kan ju fråga om det möjligen kan bero på att det är skuldmättat nu det här systemet. Och då undrar vi vänner av ordning då hur det kommer sig att man tar upp det här med vad pengar är och vad det för med sig. Och om banken gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer i princip, alltså sådär, ja, mm. Ja, då är det väl vad det är, och det finns ju tillväxtkrav av en anledning. Mm. Och det är att den anledningen är alltså att det allmänna betalningsmedlet består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, det är det. Och jag har väl sagt det här några gånger, ja. Och det lär ju inte bli sämre med det fjärde kvartalet, nej. Det är inte ensamma. Alltså. På tisdagen kom nyheten att Swedbank gör en rejäl vinst för det sista kvartalet 22. Före skatt landar vinsten på nästan 8,6 miljarder kronor under dessa här tre månaderna. Det var en miljard mer än väntat. Även de andra stora bankerna, SEB och Nordea, har gått riktigt, riktigt bra de senaste åren. Rubrikerna talar sitt tydliga språk. Det är rekordvinster och pengaregn. Lönsamheten beror till stor del på att skillnaden mellan bankernas, håll i nu alltså, bankernas in- och utlåningsräntor ökat. Det är inte längre upplåningskostnaden alltså. Alltså de byter fot alltså. Och det måste ni komma ihåg alltså. Ni måste kunna komma ihåg att, ja men de brukar ju säga att det kostar, vi lånar ju in pengarna ju, som vi lånar ut sen. Mm. Ah, ja. Men då ska man acceptera det här då därför att vi inte får någon ränta? Eller skulle vi gå med på det här om vi fick ränta då? Eller hur fan menar de? Vad är liksom caset? Ja. Är det svårt? Nej, det är det inte. Är det omöjligt att förstå? Det är absolut inte omöjligt att förstå, det är helt säkert. Nej. Ja. För den som är intresserad av aktier är bankaktierna riktigt lönsamma som affär betraktat just nu. Alltså. Men den vanliga knegaren då inräknar större delen av medelklassen ligger vaken om nätterna ändå då, och oroar sig över kostnadsökningar. Då kan bankerna i alla fall och deras ägare, ja, de kan spela upp champagnen helt enkelt. Sällan har ett systemfel illustrerats med sån tydlighet, för det är faktiskt störande. Inte att företag gör vinst i sig. Och vad man nu, hur man nu får för sig att skriva något så jävla imbecilt som att banker är ett företag utan, de har ingen produkt liksom. Ja, det är själva syftet med företag i alla fall, att de ska göra vinst alltså. Utan att det gör groteska övervinster på bekostnad av löntagare. Jag vet inte, som sagt, om det ska väcka ilska över artikelns prosa eller formuleringarna som sådan, vad är liksom syftet, är ju, men det är klart att det här är ju anmärkningsvärt alltså. Banker är speciella för deras enda egentliga produkt är att låna ut och in pengar, och jag vet inte om det här med förvaring av pengar, om det kan, ja, varför skulle de dela ut liksom, det där är ju helt hål i huvudet. Så länge det var stora otympliga mynt, då behövde de lokal och låsa in dem där i någon form av valv. Fine, liksom. Och då fick man ingen ränta, liksom. Då fick man betala för det.
Men i allt annat övrigt alltså. Vilket jävla dravel helt enkelt. Ja, och som sagt, låna ut och in pengar. Därmed är utrymme för kvalitetsförbättring av produkten knappt jämförbar med tillverkare av mobiltelefoner. Ja, det kan man ju säga om man vill. Eller städtjänster som kan konkurrera med en bättre produkt eller tjänst. Den enda förbättringen banken kan göra är sånt som tillför värde på marginalen för kunden, som smidigare hemsida eller ett trevligare bemötande i telefon. Det enda som driver i konkurrensen är därmed priset för varan, alltså räntan alltså. Men inte ens prissättningen behöver de egentligen konkurrera om, eftersom det inte råder någon vidare konkurrens. Jag vet inte om vederbörande är hjärndö eller bara ska väcka folk. Jag undrar vilket det är. Är det ett folkbildningsprojekt här, tror jag? Ja, man vet ju inte. Sådär alltså. Ja. Mycket, mycket märkligt alltså. Ja, de fyra stora bankerna har cirka 80% av bolånekunderna, och det är det som gör att de kan tjäna gott på bolån men samtidigt slipper erbjuda sina kunder någon vidare ränta tillbaka på sparkontorna. Ja, alltså, de kanske föredrar att skapa pengarna ur ingenting än att ha en massa jävla inlåningar som de ska betala ränta på. Ja, jag vet inte riktigt. Hur kan... Det är svårt det här. Det är det ju faktiskt. Ja. Ja. De gör det här för att de kan helt enkelt. Och bankernas enorma vinster är inte uppkomna för att de har lanserat en superpopulär ny produkt. Nej, det är det ju inte. Och ja, pengar är inte möjligt för att de helt enkelt utnyttjar det faktum att konkurrensen brister. Ja, så enskild vinstmaximering i ett system där det allmänna betalningsmedlet utgör räntebelastad skuld, det har inte en ovillkorlig utvecklingsriktning som leder till just den situation vi befinner oss i idag. Men nu kan vi väl säga så här, det märks att psykvården har rustat ner för mycket. Så är det. Ja, men nu kan jag inte vara spefull i de där sammanhanget. Ja, konkurrensen brister alltså. Och marknadsmekanismerna, de här fantastiska gudakrafterna, de är därmed satta ur spel. Det är nämligen så att om marknadskrafterna fick råda, då skulle inte det kunna uppstå någon skuldmättnad. Då skulle folk sluta vinstmaximera. Och konkurrensen skulle sköta det här. Fast vi måste ju vara lite reglerad konkurrens, så att det inte blir det fria kriget. Det kan inte vara fri konkurrens. Nej, det måste vara, för då blir det fria kriget ju. Men vi måste ha de här marknadsgrejerna, så där det liksom måste vara fundament. Det ska vara konkurrens i fundamentet för samhällsbyggnaden. Och det är ingen risk för det här med kartellbildningar och stordriftsfördelarnas utnyttjande till enskilda vinstmaximeringsintressens fromma. Nej. Men det är klart att det inte blir så. Liksom. Det vet ju alla att de här stora kedjorna bara går över styr. Liksom, bara kommer en liten småhandlare på gatan. Liksom. Ja. Det där är ju mycket speciellt alltså. Som om det inte vore nog backas bankernas verksamhet upp av skattebetalarna. Det vill säga samma människor som de tjänar sina pengar på. Det är ju fantastiskt. Ja, varför är det ingen som reagerar? Vad är vänster nu när man behöver den? Ja, alltså, just det, vänstern är det. Det är vänsterns fel alltså. Ja, det är därför. Det är vänsterns fel att det är så här. Alltså. Och alla de som värnar om marknadsekonomin och fri konkurrens. Kanske några av de här kanske har fattat att inte det där problemet ligger och det här är sämsta man på banan alltså, eller sämsta hen på banan kanske vi ska säga. För det är en hon alltså. Ja, det är konstigt alltså. Ja.
Bankernas övervinster måste upp på den politiska dagordningen. I goda tider kanske bankernas pengafest kan slinka under radarn, men i tider av ekonomisk kris håller inte det här. Konkurrensen måste öka. Lagstiftaren bör stå under kundens, eller stå på kundens sida. Men nu tar vi det en gång till alltså. Lagstiftaren bör stå på kundens sida. Nästan ett understatement, va? Det kanske skulle stå så här. Hur i helvete kommer det sig att banklagstiftningen är på plats som den är för att gynna bankerna? Det är ungefär som den här jävla Jens Henriksson, eller vad fan stolpskottet heter alltså. De ska vara nöjda. Går banken bra, då ska alla vara glada liksom. Vi börjar ju prata om det där med det här, ett case som vi inte vill uppleva då, hur det här ser ut då, när bankirerna och politikerna och, ja, vad ska man säga så här, att när intelligenta gangster följs av belästa busar som jagas av nyttiga idioter, så kan man säga. Mm. Jag vet inte, det är ju konstigt alltså. Ja. Och konkurrensen ska alltså öka, det blir jättebra. Alltså, och som Andreas Kärvenka, den fantastiske, ja, upplysningsguden, liksom, skriver i Aftonbladet i 31, borde politiker tvinga fram bättre konkurrens? Ja, men kanske biter på skuldmättnaden helt enkelt. Konkurrens biter på skuldmättnaden, det är det som är problemet alltså. Ja, det är klart. Ja, och då gör man det billigare att låna eller att byta bank och såna här grejer, säga upp sina lån i förtid då alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Det är klart att, ja, som sagt, dessutom borde det alltså bli enklare att flytta till sparande. Det borde gå att skjuta upp skatten när man säljer fonder hos en förvaltare. Men kanske det här med fonder och såna här grejer, är det produktiv verksamhet? Är det bra grejer? Ja, för att istället placera pengarna någon annanstans. Alltså. Att ladda ner sitt amorteringsunderlag är ett första steg för att byta bank, borde gå att göra med ett enkelt klick. Vi måste göra upp med normen att man har en särskild bank som man alltid är trogen. Men helvete alltså. Jag kan säga så här. Jag är inte så populär på bankkontor, om jag säger som så. Mm. Ja, tills jag presenterar mig brukar jag åtminstone inte bli utslängd. Det blev inte sen heller, men ändå. Alltså. Mm. Ni hajar. Det säger ju lite när man ens öppnar käften om något sådär jävla korkat. Ja. Bankerna bör också bli skyldiga att pedagogiskt redovisa hur stort påslag de gör för bolån, som i Finland. Folk måste se hur mycket bankerna tjänar på dem. Ja, först då kan det bli en ändring. Ja, det kan man ju säga. Mm. Men de kanske ska förklara också vad det här sättet som de skapar pengar på, den här långivningen, vad det för med sig för ekonomin i stort. Mm. Och hur det kommer så att ingen tar upp det här och det inte tas upp i den här artikeln. Vad säger det för någonting? Ja, det säger ju att vederbörande är en moralisk idiot i alla fall. Så mycket helt klart. Helt säkert. Ja, det säger det. Mm. Och det säger att det här måste växa organiskt nerifrån. Uppgifter ligger på våra axlar. Mm. Allra mest på mina. Jag ska göra allt det här själv. Så ni kan bara vila er. Sätta er tillbakalutade och tro att jag fixar allt det här själv. Alltså, inte. Nej. Nu är vi vid den här punkten alltså. Mm. Och så är det. Nu är vi vid den här punkten. Och det är bara att ta tag i det här alltså. Ja. Ja, som sagt, det finns ingen anständighet i det här ekonomiska systemet, därmed inga gränser att överskrida ur något anständigt perspektiv. Och det är ju sant alltså. Och det var någon från Göteborg som skrev så, märkligt nog då. Ja, faktiskt alltså. Så märkligt, så märkligt, så märkligt. Ja. Och vad ska vi säga?
den här mystiska ballongen alltså med Ericsson-logga på, så ser det ut som då. Men det kanske inte är meningen att det ska se ut så, det kanske bara råkar vara så. Jag vet inte. Det är mycket märkligt i alla fall, det måste man ju säga. Det måste man ju säga. Ja. Och svenska journalistkårens ointresse och okunskap om Estonia-katastrofen är ett mysterium. Alltså i den officiella så kallade JAIC-rapporten presenteras 97 har olika individer och grupper av överlevande och efterlevande påtalat fel och brister i rapporten och krävt en ny undersökning. Det har genomgående ignorerats såväl av svensk press och har beskrivits som konspirationsteorier då och allt det här. Och ja, insändare i Dagens Nyheter och det här var viktigt då, men det här är väl inte riktigt färdigsnackat om än. Är det det? Skulle inte de här nationella, hur var man nu säger, de befolkningsmässiga ska jag säga, trauman som Sverige har då, Olof Palme och Estonia då till exempel. Kanske till och med Anna Lindh. Om det här nu har hållit på och planerat så här jävla länge alltså. Ja. Vi kan ju vara helt säkra på att Joe Biden, han har varit på båten jävligt länge. Ja. Ja, hela vägen under Obama också. Och hans Nobelprisfasoner och såna här grejer. Och det vore väl snyggt om Michelle fick komma in och visa sig vara lite transig liksom. Det skulle jag vara jätteroligt alltså. Då kan de gärna vänta till hon blir det, så kan vi se vad som händer då när man slår ut det här. Vad händer nu om man slår ut den här offensiven? Vad ska USA anfalla då? Med sina 50 000 man? Ja, men det finns ju lite olika kul varianter alltså. Men om vi vet då att ja, bak dit i alla fall, det där med Nobelpriset där för Obamas vidkommande, det var nog liksom en liten översignalering, så kan vi säga. Det var ju så här, med facit i efterhand kan vi konstatera att det hade man ju inte velat göra så då. Nej, det verkar lite som att det var manus, eller så att säga, redan på den tiden fanns en viss handpåläggning med i det här. Och om man tar Bill Barr där till exempel, som ändå var stabschef åt George Bush, de blev tillbaka till 2001 då, ja. Kan man ta 10 år till, då kan man ju säga då att Jeltsin eller Eltsin då och Vladimir Putin. Det är inte så långt kvar till Palme heller. Här står ni ju förbi då. Man vet ju inte. Bush-familjen. Det är sådana här handlingar där för angående kärnmordet som man inte ville släppa på grund av att det skulle påverka folk som fortfarande levde, som hade någon form av del i det här. Han tar en äldre Bush där. Var inte han med i det här med JFK? Det var han, va? Ja. CIA också. Ja, just det. Det var Dulles också. Dulles. Washington förhandlingarna, Bosch-affär. Alltså alla kan inte ha bommat allting hela tiden, alltid. Det finns ju inte. Och som sagt, jag tror jag sagt det någon gång förr så där, men senast 1931 måste de ju fattat. Och det hade de gjort för länge sedan då alltså. Länge. Rising Sun, ja. Solens rike, va? Det var en sån här låt med han, ja just det, var han Steven Spielberg som skrev den där. Ja, just det. Just det. Och så var den här låten när man gosskör där, va? Sugan hette den där. Brynt Herfel sjöng den där också, vill jag minnas. Det var en irländsk vaggvisa, va? Ja. De var rätt hårt drillade japanerna, tror jag.
Det var väl någon där svensk som fick någon sån här japansk order. Hon fick in sån här... Ja, jag vet inte. Kanske det. Om en anledning då kan man gissa, eller? Kanske det, ja. Mm. Vi var med Hirohito och atombomben. Egentligen ens. Mm. Ja, det vet inte jag. Alltså, jag sitter bara och spekulerar lite helt enkelt. Gissar. Ja. Mm. Undrar om det är roligt på trollbänken idag. Ja. Ja, de krökar nog ner sig nu faktiskt, det skulle jag säga. Det ja. Stackarna. Kan inte vara pilutta alla trollisarna. Faktiskt. Lite, ja. Hinkepynk. Mm. Ja, ja. Laptop from hell, ja. Mm. Ukraina, amerikansk inrikespolitik, politik, NATO, EU, Israel. Ja, tänk vad konstigt allting blir. Hur kunde man veta det för så länge sedan? Ja, det var ju jättesvårt alltså, eller hur? Man kan ju säga så här, om man kan börja med monetärmekaniken och så kan man faktiskt räkna ut resten själv om man bara läser, snoka lite helt enkelt. Det går. Mm. Sådär. Det gör ju faktiskt det. Mm. Men vi får ta några pedagogiska varv till här då. Och ja, Biden har massor med hemligstämplade dokument. Jag undrar vad de där innehåller för någonting. Kan de ha någon bäring kanske på... Ja, på Ukraina kanske, Kina kanske, kinesisk ballong, ser ut som en glob med Ericsson-tecken på. Ja, det var synd att det inte hade bläckfiskarmar. Det hade ju sett bättre ut. Alltså jag tror att de här gubbarna skulle stå där uppe i luften. Det vet jag inte, det går inte. Nej, just det alltså. Ja... Som sagt, hemligstämplade dokument som, ja, vad ska jag säga egentligen? Jag vet inte. Får man ha det som vicepresident? Jag tror vi har sagt det några gånger, så jag behöver inte säga det igen. Alltså, det vet alla nu. Mm. Så, alltså. Ja, och vi vet att ja, underrättelsetjänster och korrupta politiker och fake news och andra manipulerade valen då, du vet, genom Twitter nu, alltså genom censur och nedstängningar, konton påverkar valet, alltså otillåten valpåverkan, alltså de ägnar sig åt. Och jag vet inte, men då kanske om de bygger ett större hus då, FBI då, så kanske det löser sig. Mm. Men det är också en sån här grej som man undrar lite grann över då, men när Kristersson till barnhandlaren då står och säger såna här saker som att ja, men nu är det farligt, va? Och nu måste Socialstyrelsen med 68 skivor bröd om dagen då, måste rycka ut här helt enkelt då. Mm. Bullfest, bullfest hela dagen, sjöng Sigge Fisch en gång i tiden. Vad fan han nu menar med det? Och ja, vad ska man... Är det väl så här när myndigheter går ut skarpt på det här farliga, när det, i det här farliga läget då, så undrar ju vän av ordningen, men då måste man kanske ha lite internationellt samarbete alltså. Det måste väl nästan vara så. Vi måste ju vända oss någonstans så här. Och så. Då blir det väl underlivsporslinen, men det kanske känns lite, ja, jag vet inte, innehållslöst eller kanske, ja, jag vet inte. Inte så förtroendegivande där kanske. Nej, men så alltså. Och vilka kan vi annars vända oss till? Finland har vi ju redan, det är ju redan vårt, så den behöver vi inte vända oss till. Liksom. Och norrmännen verkar inte, och danskarna, nej, jag vet inte. De har ju förresten låter dem avlyssna oss. Ja, just det. Det var det USA som gjorde det också, fan också. Mm. Jag vet inte, Boris Johnson kanske vill säga, nej, det vill han inte. Men Margot sa ju så här, vi förlåter er aldrig, va, sa hon. Det sa hon, ja. Ja, men det var gällande EU där alltså. Just det, det var det ju. Mm. Och så var det något annat nu här hon var missnöjd över. Ja, jag vet inte fan hur det var alltså. Det var en grej till alltså.
Vad kanske någon som kommer ihåg. Ja, det här är ju riktigt tragisk historia. Alltså. Barnhandlaren som är så snäll. För han är väl det. Men egentligen de här samarbetare underrättelsen, då handlar de om information. För det gjorde de efter det här Verona-projektet där. Ja. Just det där med Stella Polaris. Ja. Just det. Vad konstigt alltså. Ja. Och ja, myndigheterna som har varit med och hållit på med det här då i USA. Det är ju tråkig historia att de har varit med och påverka valet. Och det, ja, Central Disease Control och ja, Federal Drug Agency och WHO var med också. Fauci och så här. Och manipulerade genom att placera valurnor i städer och så vidare. Men inte Socialstyrelsen. De skulle aldrig ge sig ut på politiska eskapader på det där viset. Nej. För att inte adoptionscentrum håller på med barnhandel. Är det anledningen? Eller vad är det för anledning? Ja, nej, jag är inte säker. Alltså, jag är inte det. Alltså. Ja, och det verkar ju vara precis som att man håller på och skapar ett sånt här presidentsfall alltså med Arizona. BB39. Fan, vad konstigt det blir allting alltså. Jag tycker det är konstigt. Här tar man upp sin gamla kaffefiltret liksom. Häller ut sumpen på diskbänken. Och sen kikar man genom ett sugrör va. Då ser man allt. Behöver man den där hjärnan? Kan man bara... Sådär. Ja. Det är ju lite speciellt alltså. Och nu verkar det som att det här med sexet kommer då. Och jag vet inte, jag tror vi har nämnt det vid något enstaka tillfälle. Det här med Barbro och sådär. Den där finest liksom. Barbros finest alltså. Epstein, Handelshögskolan, Häxer. Klänning. Bodström är med och Freivalds också. Häxer. Tyckte att klänning skulle ha. Den här stygga. Personalexperterna från FRI. Ja, det är konstigt alltså. Ja, han var lite sådär åt det hållet va? Klänningen. Men vad är det? Det här var väl den enda som lämnade den här expertens. Man kan inte kalla, alltså det är morsan vi snackar om, alltså det är inte frågan om, ja, nu ska vi inte sitta där liksom. Men i alla fall, det vart ju som det vart med det där, och det vart ju precis som det var sagt att det skulle bli om de ändå la sig i det där politikerna, och det gjorde de då. Även om faktiskt på den tiden underrättelsetjänsten, militär underrättelsetjänsten faktiskt sa att det där var ju direkt vansinnigt alltså. Och speciellt när det redan är ute, då var man ju hålla i, men nej. Så det verkar vara en desperation där någonstans. I det där. Ja, högtiskt alltså. Klänningar och hit och dit alltså. Det har hållit på länge alltså. Och sen har vi den här boken då. Maxwells bok. Vad sa vi egentligen? Har Hambrobanken där va? Vill han inte ha, vill inte Wallenberg, försökte inte de anställa Keynes va, och bli bankdirektör där, eller hur var det där? Han var någon bank där som försökte göra det, men faktiskt var konstigt. Ja, det verkar vara som lite Stockholmsskolan är det där, på något vis. Vad heter han? Knut Wicksell tror jag. Det var en häxa där också, ja, just det, sådana där, ja.
Just det, ja. Så var väl han Myrdal med där också för säkerhets skull. Ja, just det, det var han också, ja. Just det, det var ju konstigt. Och handelsskolan, det där han... Richard Friberg håller till, var han så... gift med för det statsministern Magdalena Andersson. Ja, de fick i alla fall bidrag av Epstein alltså. Och Maxwell, hon förde bok. Konstigt. Undrar om pappas dokumentation fanns med där också. Han lånade visst pengar från den här Hambrobanken den här, för att köpa den här tidningen. Den vetenskapstidningen som han... Han gjorde det, ja. Stockholm. Hur var det? Vad hette Willem Agrells den här boken? Jag glömde bort det. Jag läste den. Ligger faktiskt där borta. På ett nattduksbord där borta ligger den. Konstigt. Det var liksom ett centrum där. Var det tunnlar också? Men det var man... Alltså så lägga lågt med beskrivningarna av det där på något vis. Det är ju konstigt också tycker jag. Undrar varför. För det finns ju tunnlar under Stockholm. Det är trångt under Stockholm säger man numera. Ja. Ja, man gräver ju ända ner till 130 meter nu alltså. För att få fram tunnelbanan. Det är ju det liksom. Vad kommer det sig att ingen har pratat om någon därför? Tänk om det är någon som har gjort ritningar över det där. Tänk om det är någon som utifrån de ritningarna kan räkna ut en väldig massa olika händelseförlopp. Eller verkliga händelseförlopp kan man säga kanske. Så skulle det kunna vara. Fräckt alltså om man har gjort så. Undrar vilka det kan vara. Det kan man ju undra. Och man försöker nu förneka att det finns sådana här sexkulter. Men i det fallet kan man ju säga så här att om man ska upp i den här hierarkin bland de här belästa busarna så ska det ju vara hållhagsbeting på de här alltså. Ja, de har klänning och gänget då alltså. Det är ju lämpligt helt enkelt. Ungefär som katolska präster och såna prylar. Ja. Det är liksom så. Men de intelligenta ovanpå, nej. Så enkelt går det inte. Det är skiten som får umgås med skiten helt enkelt. Så är det. Och det här med QAnon, alltså det har jag sagt några gånger faktiskt nu och jag orkar inte säga det, det finns inget sånt alltså. Det finns ett Q och så finns det Anon och Anon är som sagt anonymt. Så, och ja, det dyker upp sexkulter och förr eller senare kommer Enbomfamiljens göranden och låtanden upp i just av verkligheten när de drar in kungahuset. Så är det också och frågan är om inte den här boken kommer innehålla saker som påverkar situationen kring mordet på Olof Palme också. Mycket svårt att se att det inte skulle vara på så vis. Och det är i anslutning till den här Estonia-historien där. Och det är inte färdigt än alltså. Men det är liksom inte läge. Det här måste bli som farmor sa helt enkelt. Det går fattiga barn. Många. På Lonnons gator därför deras föräldrar inte kom ihåg att spela trumf i tid. Alltså, de spelade i fel tid. Och tittar vi oss omkring. Ryssland bullar upp kan vi säga. För en flodvåg av reguljär verksamhet. In över ukrainska gränsen. I det ögonblicket så kommer en strateg på. Ja, det är nu vi avslöjar vem som mördade Olof Palme och vilka som sänkte Estonia. Och sen anfaller Ryssland. Och sen tar det hus i helvetet på något vis. Nej. Det räcker med Ryssland.
den känns mer nära förestående. Därmed inte sagt att det blir på det ena eller andra sättet, för det är fortfarande så att ja, en sån här dator, den kan alltså den har ett större beslutsunderlag än vad vi förmår hålla. Huvudet klarar av att hålla jättemånga utvecklingsförlopp parallellt i huvudet på en gång. Alltså så. Mm. Vi kan ha några stycken, några av oss fler än andra liksom. Så. Men ja, det är som det är nu, och det här är liksom, den djupa staten är vad den är, och situationen i USA inrikespolitiskt, ja, den är vad den är för demokraterna också. Så det finns liksom inte så mycket att säga egentligen alltså i den meningen, utan vi sitter ju och konstaterar att Zelensky sitter ihop med Hunter Biden och så vidare här, och Kina är på väg in på scenen helt enkelt då. Och ja, jag vet inte. Det är som det är. Och det här med Kolomoisky, det är bara att googla Kolomoisky på bloggen. Eller, ja. Det är liksom inte jättesvårt här. Det finns hur mycket artiklar som helst om det här alltså. Och det handlar om Uranium One. Det handlar om Westinghouse. Det handlar om, ja... Det enda man inte fortfarande ser var det passar in någonstans, det är den här jävla Arctic Sea alltså, från 2010 alltså. Och det är ju S-300-system alltså. Mm. Men som sagt, eftersom polisbåten var målad med polis, va? Men det stod i alla fall inte svensk polis, det stod bara polis på svenska. Sådär alltså. Mm. Ja... Och den överdrivna reaktionen där, alltså, ja, jag vet inte fan. Som sagt. Ja, det kan ju vara som det var. Så. Och de här läkemedelsbolagen, då måste man komma åt. Det går inte bara och liksom gå och ta vdn och köra iväg honom till Gitmo och skjuta honom och sen blir allting bra, alltså. Så går det inte att göra. Nej. Det är lite mer komplicerat än så, lite mer sammansatt alltså. Mm. Lite mer integrerat i rader av andra funktioner som kontrolleras av den djupa staten. Så är det också. Ja, och ja, det är väl snaskigt i största allmänhet då, och man får väl vara tacksam för att det håller sig på någon nivå i alla fall framgent, för det kommer förmodligen inte att bli så. Så man, tänker man så här nu, att om den djupa staten projicerar ut sina förehavanden på sitt motstånd, alltså säger då att ja, vad de nu säger, att det är Donald Trump som håller på med Russia och Gate och sådana här grejer, så visar det sig naturligtvis att det är, ja, Hunter Biden och Joe Biden som får pengar av Kolomoisky då. Mm, och så vidare så här. Och ja, det blir ju liksom som det är då. Men då kan man ju tänka sig så här, att om vi nu befinner oss i en stingoperation och det gäller att lura dem i det här. För vi vill inte göra så att vi tar den där enda vi ser och kör till Gitmo. För att uttrycka sig som alla uttryckte sig för då, eller som många uttryckte sig för. Nej. Utan vi vill ner i det, vi vill verkligen tömma träsket. Så, ja. Ja, då måste vi ju spela det här, för så ser vi vad fan för skit det lockas fram. Att de tror att de kommer ut med anmälningar, så här, det är bara svenskar som tror det. De gör ju inte det och anmäler sig på rad och liksom. Jag har gjort det och det. Kan vi fortsätta nu som vanligt? Nej, det kan vi inte. Mm. Ja, men ni förstår själva, va? Så det, då måste ju det här vara planlagt redan. Alltså, då måste man kan ju inte... Alltså möjligheten att till exempel Zelensky och familjen Biden, att de inte är medvetna om det är ju löjligt liksom. Utgångsläget måste ju vara att de är medvetna och de samarbetar. Därför att alla andra alternativ var jättedåliga eller mycket sämre i vart fall. Mm. Det måste ju vara utgångsläget. Mm. Och är det inte så, så blir det bara så mycket enklare liksom. Jaha, det var ju sen. Då får skylla sig själv liksom. I så fall, ja. Det som ska ju göras i alla fall. Det handlar om folkbildning. Det handlar om upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning. Det är det handlar om.
Och, ja, vad ska jag säga? NATO hotar Ryssland med krig alltså. Ja. Och det här med stridsvagnarna, det blir lite fånigt då naturligtvis. Och som sagt, de har ingen ammunition och det finns liksom inga underhåll. Det finns ingenting alltså. Och det här kommer bara brinna alltihop. Och bli, precis som Ryssland säger alltså. Det kommer att bli en destruktionsapparat av allt det här. Ja. Och om, ja, det kommer ju om inte annat ske efter de här köttkvarnarna har dragit igång då. Om det nu behöver gå så långt ens alltså. För det är trots allt som Donald Trump säger, det här förhandlar man bort och skapar fred på mindre än 24 timmar. Så är det också. Och då kan man ju tycka då, varför, om nu Donald Trump säger att han kan fixa det här på 24 timmar. Ja, vad är problemet? Varför duger han inte som före detta president? Jag tror det har varit före detta president som fredsförhandlare förr. Jag tror till och med finns exempel på det faktiskt. Mm. Så det kan inte vara omöjligt alltså. Nej, just det. Det kan ju inte vara det alltså. Nej. Och ja, deltagande och finansiering av terrorgrupper ska förbjudas, föreslår regeringen. Mm. Men den där terrorgruppsklassningen, vad är det för någonting då? När är man en terrorgrupp egentligen? När är man med i en terrorgrupp och när man inte med i en terrorgrupp? Var går gränserna någonstans? Mm. De är våldsbejakande kanske. Mm. Extremister. När börjar en extremist och när slutar den? Ja. De här glidningarna, är det lämpligt då att dela ut straffpåföljder utan att man har gjort klart för sig vilka intervall som gäller i bedömningen? Alltså det är ju jävligt retoriskt fråga, jag håller med om det. Alltså, men likväl så måste frågan ställas, det får fan finnas ett stopp här nu alltså. Det är liksom, ja, man, nu är det situationsanpassning och pedagogiken i upplysningen. Det är helt säkert alltså. Helt jävla säkert. Och ja, det där är, ja, vad ska man säga? Det här tramset om datorn och olika spelvinklar på det där, det, ja, det kan man ju hålla på och fördjupa sig till fan kommer att hämta den. Och det är ju mest till för att folk som inte har hunnit på tåget än ska hinna på tåget man håller på det här viset. Men det får ni ju faktiskt ursäkta, att vi kommer inte, det vi redan har rätt ut tillräckligt många gånger som vi ser det, det håller vi inte på att älta jättemånga mer gånger heller. Alla vet att när datorn var inlämnad och det varit påminnelser och så vidare så här. Mm. Var den lämnades inför och så vidare. Men det är också så där att eftersom det ser ut som, ja, vad ska vi kalla för? Standardmanus i spionroman då. Så. Mm. Så här gjorde han just så där då. Mm, visst. Jag menar det är väl, ja. Som sagt, vård är väl mera grejen där va? Kanske. Sådär. Och jag tror att många, sådär, det här med hämnden och sådana här grejer, det är, ja. Oh. John Kerry. Mr. State Secretary Kennedy. Löfven. Mm. Var han så dum i huvudet så han sa sådär? Mm. Fan, det är nästan lika korkat som Oleg Deripaska och pennan. Mm. Så här i efterhand, med hänsyn taget till vad som har hänt i övrigt, så kan ju ingen jävel tro att Stefan Löfven inte visste vad han gjorde exakt. Och det var ju inte ens något hot. Nej. Det var ju inte det. Och John Kerry, cyklade inte han någon kull någon gång? Alltså, mm. Ja, han fick en blå klocka också va? Var det inte så? Tror jag. Mm. Ja. Socialism bygger på att ge sken av att försöka reglera bort girighet. Och kapitalism bygger på att låtsas som den inte existerar. Ja, det kan man faktiskt säga alltså. Ja. Det kan man ju säga. Det här med självbetraktelse, det är inte så dumt framför ismer alltså. Inte så länge man bara kan uppleva sina egna känslor.
Kanske man ska terrorklassas för man är empatisk. Mm. Det verkar ju misstänkt det där alltså. Det sitter många och ljuger. Egentligen känner de så här. Mm. De är våldsbejakande. Vill slå någon tillsammans. Alltså vill slå någon annan. En tredje person kanske. Två stycken måste ju räcka. Två som är arga på en och vill slå den. Det är våldsbejakande extremister alltså. Jo, men så. Ja, det är fantastiskt, det är fantastiskt. Ja, NK-klockan, ja. Mm. Och, ja, Norge där och Anders Bering, Breivik. Mm, det var en konstig historia där, alltså. Ja, ett förslag liksom att man skulle skriva om någon så intressant eller... Ja... Skulle man skriva om Bering Breivik? Det finns en film nu på Netflix, men jag vet inte vad man kan säga om den är så jävla bra. Men det finns, den beskriver lite grann den lite udda situationen med det här i Norge då under andra världskriget och ockupationen där. Inte bara det att när de kom hit till Rälland då, tyskarna, så, eller dit Rälland ska vi säga. Här var de väl redan också, så där, men ändå. Mm, de var ju Personalsgatan motsvarande. I alla fall, det var de. Mm. Och därför fick det tyska örens stora kors till exempel. Ja. Men i alla fall, och när den här invasionen, eller vad jag ska kalla den för då, äger rum, då, helt plötsligt, eller innan, precis innan där, då har norrmännen kommit på då att det här dronning Mauds land nere på Antarktis då, alltså Antarktis. Mm. Andra sidan då, så anti. Mm. Ja, det var en bra grej att liksom annektera det. Och i princip, ja, åt andra hållet om det här invasionsgänget då åker den här jävla båten Schwab en land, ja, dit ner. Och för att leta reda på vad de har hållit på med, det är därför den här operation High Jump äger rum någon gång 46 där, med den Admiral Byrd. Och massa udda grejer. Och det är klart att man ska ha ett forskningslabb som är rejält tilltaget och inte välbesökt sådär jättemycket folk då sådär. Ja, då blir det kanske där utanför Argentina. Lustigt nog så drog ju rätt mycket av de här nazisterna till Argentina och Chile. Mm. Men det är fantastiskt alltså. Om man bara klarar ut det och drar ut det här lite grann och minnas lite grann. Alltså då... Ja... Och sen kan man alltid backa bandet lite grann. Så vad fan, jag inte glömde jag bort vad det var som höll ihop det där. Men då kan jag titta. Tittar vi på det man alltid tittar på. Man slår Ericsson åt land. Liksom, sådär. Ja, det är så standard. Det borde ju folk ha kommit på nu. Mm. Oro kring Sverigebilden är enorm rapportering alltså. Och Svenska institutet beskriver rapporteringen om Sverige som oroväckande. Och Paludans koranbränning har fått stora reaktioner i flera länder. Ja, jag vet inte. Det är Marcus Oskarsson, jag vet det fan alltså. Ja, det är Greta och Charlie Pictures fel, tycker herr Persson. Det kan ju vara en del i saken i alla fall. Så, även om jag tror att Investor har en lite större roll i den saken i grund och botten alltså. Och Riksrevisionen har bestämt sig för att granska Allmänna arvsfonden och det måste ju bli jättebra alltså. Där finns ju faktiskt bara... hedlighet alltså. Mm. Det kommer att bli fantastiskt alltså. Det är ungefär som Ghislaine Maxwells svarta bok skulle man kunna misstänka. Det går väl i paritet och alla som har sett den här trilogin då om flickan med draktatueringen och det här. Ja, det där var ju konstigt alltså. Var inte han med i det Hassla-metoden och det där var han som har skrivit den där, tror jag. Ja, det var han, va? Så var det. Han hade ju lite, men han var inte så mycket utomlands det där. Det var det inte. Det var mest i Sverige alltså. Ja. Söderhamn var det så flygflottilj också där alltså. Ja, så var det. Mm. Larsson hette han, va? Mm. Konstigt alltså. Mm. Undrar var det kommer ifrån. Tänk att han
Han gav pengar till Handelshögskolan Epstein. Man skulle kunna säga så här att vid den tiden så känns det som, om jag ska vara ärlig, att William Barr, han hade redan varit stabschef hos George Bush vid 9/11 då. Vad konstigt. Ja. Man vet ju inte. Ja, så kan det vara. Så kan det vara, ja. Och vem ska få skulden alltså? Och när det blir då strömavbrott i Los Angeles och Los Angeles flygplats, det kan man verkligen fråga sig. Och man, ja, man söker igenom Mike Pence hem för efter hemliga handlingar. Ja, att han skulle vara någon form av motstånd i det här, det får man vara liksom naiv för att tro i det här. Så är det ju. Fienden närmare, säger man ju. Och vännerna nära, men... Så ja. Ja. Och Demiroks koppling till Erdogan, det är ju fantastiskt alltså. Och den här nya centerledaren, Annie Lööf, Tiden, FRA-lagen, Fredrik Federley, Maxwells dagböcker, eller svarta böcker, eller svarta boken, eller vad det nu är de har i nu. Ja, vad ska man säga? Alldeles, alldeles fantastiskt är det. Ja, vad ska vi säga mer så här på fredag eftermiddagen? Att det här med det fruktansvärda kriget alltså, när det uppstod alltså. Hur gick det här till egentligen? Det var så här också, det fanns en gubbe som heter Fritz Termeer, och han var intresserad via för IG Farbens vidkommande att köpa något som heter Skodaverket Drexler. Och han började med det här redan på 20-talet faktiskt. 26 har jag för mig det var. Och han hörde av sig till Skodaverket Drexler och sa så här, att jag är intresserad av att förvärva det här liksom. Och de bara, va? Nej, men vi är inte intresserade av att sälja. Jo, men vi är intresserade av att köpa det här alltså. Vi vet i alla fall det. Så är inte mer med den saken. Så framåt, typ 33 alltså, tror jag det var. Någonstans där. Ja. Och det hade ju varit rörigt där lite grann med, ja, det var val och sådana här prylar. Men i alla fall då, så framåt 33. Då hör han av sig igen då till Skolverket Drexler och säger att vi är intresserade av att köpa det här. Nej, vi är inte intresserade av att sälja. Det finns inte alltså. Sen någonstans där, typ 38 eller så kanske. Då börjar en lite sådär kortvuxen typ med mustasch liksom så här. Då börjar han skramla med massa vapen alltså. Och så, då blev de lite skitnödiga på Skodaverket Drexler där. Så då hör de av sig till Termeer då. Över 10 år senare. Och säger, vi är intresserade av att sälja nu. Så här, men, nej, säger Termeer, nej. Vi är inte intresserade längre faktiskt. Sådär, så att... Ja, men det är jättebra. Det får allt vara ett bra pris i sådana fall, liksom. Men sägen eller storyn eller legenden, den säger att
Hitler och Termeer. De passerade en flod och möttes där. Ja. På något vis alltså. Tänk vad konstigt. Ja. Återvinningen förresten. Ja, de hade ju erbjudit sig två gånger och sen tredje gången sa de nej och då sänkte de priser. Då kunde de inte låta bli, så var det inte så mycket. Det var lite svårt med det där sen då. Mm. Och det var ju inte Adolf Hitler som hade köpt det där. Nej. Eller snott eller så heller. Nej, det var ju med farmenföretaget. Ja. Mm. Mycket konstigt det där. Det verkar listigt planerat det där alltså. Mm. Det var ju samma sak med den här ariseringsprocessen. De här människorna som hamnade i de här lägre och togs av dagar. Vilka var det företrädesvis alltså? Vi kan väl säga så här. Det var i alla fall inte de som var sämst bemedlade innan de åkte in där. Det är helt säkert. Mm. Så ja. Mm. För återvinning av de som hamnade i de här lägren. Och i den meningen så kan man väl säga att det där var det nog utrotning så det räckte alltså. De man hade... Ja, plundrat på mycket tillgångar. De såg man nog till försvann ifrån möjligheten till återvinning. Ja. Det var ju väldigt konstigt uträknat det där. Eller? Mm. Det var en konstig stöld helt enkelt. Mm. Så det var ju bra att skylla den på allt möjligt annat trams liksom. Ja, sen fanns det naturligtvis människor som trodde på det här med trams och raser och sånt alltså. Mm. Men då får man ju vara liksom rätt så naiv i övrigt alltså, kanske inte särskilt ja, strategiskt skickad liksom sådär. Och... Så alltså, nej. Men lite så kanske. Ja, som sagt, fantastiskt är det ju, hur som helst. Och ja, man städar i kongressen naturligtvis och så situationen i Ukraina är vad den är och de här utredningarna, de pågår liksom parallellt nu helt enkelt. Utvecklingen i Arizona är som med Carrie Lake och BB-39 är vad den är som symbolvärde. Den slogs aldrig en enda gång men sänktes i Pearl Harbor ändå så att säga. Mm. Arizona Rising liksom Phoenix. Ja, det där är som det är helt enkelt. Och kanske Uppdrag granskning borde byta namn till Uppdrag skademinimering kanske. Ja, det får vi väl hålla med om att herr Hagström har faktiskt en poäng där. Väl värd att hålla fram helt enkelt. Och nu slåss de här belästa busarna då om att få chefsjobbet på försvarets underrättelsedomstol alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt. Ädla riddare i altruismens färger ställer upp när plikten kallar. Kan man som Cederström uttryckte saken säga då. Ja, det kan man verkligen göra. Det håller jag med om. Och det här deepstatemap.live alltså. Fantastiskt med det här hjärtat som jag känner igen så bra. Ja, finns på många av Johannas teckningar där också. Mm. Undrar var de fick det där, den idén ifrån liksom, riktigt. Ja. Så där. Mm. Jag tycker det var en bra idé av den ukrainska staten att göra så där. Mm. Det var det nog. Faktiskt. Ja, och amerikanska högsta domstolen sätter datum för en liten konferens igen i februari den 17. Alltså en vecka innan det utlovade anfall från rysk sida som i så fall innebär en massa saker och så vidare. Mm. Och det handlar alltså om de här Branson-brödernas. Mm. Det verkar som det dras ut på tiden för att takta ihop det någonstans här nu. Mm. Nu ska allt ihop. Men som sagt, jag tror inte vi får Estonia och Olof Palme i... det kommer det som slå in här. Då ska det liksom vara färdigt ut och sen stillare så där ute så vi får lugn och ro för våra känslor och vår självbetraktelse och den något vilsna uppsikten.
syn vi möter när vi går ut ur våra sovrum och möter våra medmänniskor alltså. Mm. Ja, det står tider för dörren som ingen av oss har upplevt någon gång tidigare, och det är väldigt, väldigt spännande alltså. Och SD kräver rikspolischefens avgång därmed, och rikspolischefen har tydligen börjat med kajalpenna, säger initierade kajalpennebrukare här alltså. Och det kan man väl säga, ja, det är helt omöjligt att säga någonting om de här människorna utan att man kajal faktiskt, som man kan säga. Mm. Det är, ja, det är värdelöst alltså med dem i alla möjliga och upptänkliga omöjliga perspektiv nästan. Ja. Och hur vet människor att inte energibolagen alltid har blåst befolkningen så mycket som det bara har kunnat? Jag menar, i Stockholm sitter till exempel då de här som AP-fastigheter och sådana här då, och Fortum. Ja, men de har ju uppenbarligen haft installationer då från början där det går ut på klå kunderna så mycket det bara går. Vad är det som får folk att tro att deras elmätare inte har varit så från början? Den här bråskan med elmätarbyten här kanske inte alls var den, utan det var kanske så att nu måste man byta, för snart kommer det uppdagas att vi alltid har klott dem. Och ärvde man det här då det blir ju enorma summor alltså, om de ska betala tillbaka allt det där. Om man ärvde kåken av föräldrarna till exempel, och så har då, ja, energibolagen hållit på så där i, låt säga, 70 år. Ja. Ja, men det blir inte 50-öringar på slutet med räntor där, inte. Nej, det blir det inte. Och ja, det är ju liksom som det är. Totalt lurade, helt säkert. Och som sagt, razzia hos Kolomoisky, det är som det är också. Och som sagt, Kolomoisky på sökrutan, så är ni hemma. Så det är hemma med halmen liksom. Så. Det är rakt in i Veabon då bara. Det är inte konstigt alltså. Och ja, det här telefonsamtalet mellan Biden och Poroshenko, eller ja, Willy Wonka kallar vi han för då på den tiden, runt 2014, alltså chokladfabriken alltså. Han är chokladfabrikör Poroshenko alltså. Mm. Ja. Mycket speciellt alltså. Ja. Ja. Sådär, och ja, med det så vet jag inte, vi har pratat om Swedbank-chefen och kunderna ska vara glada. Det är klart att alla ska vara glada över att ha det dåligt, va? Det är helt givet alltså. Och ja, det är bara att bita ihop och se glad ut helt enkelt, det är det man ska göra. Och Sidney Powell är tillbaka på Twitter. Mm. Men hon har nog inte gjort något, hon har ju bara suttit och häckat liksom, hon är den typen. Mm. Kommer det innebära någonting, tror? Mm. Kan hela det här stuntet med Twitter vara planerat? Kan det vara så att man visste från den sida som motverkar den djupa staten att man måste ha kontroll på informationshanteringen som del av det moderna kriget? Mm. Kan det här vara planerat på något vis? Mm. Kan det vara planerat med BlackRock, Palantir, Peter Thiel? Mm. Kan det vara det? Vad de har pysslat med, vilka patent de har. Kan det ha med transmission att göra? Mm. Man vet ju inte. Först man har tittat efter alltså. Mm. Då vet man. Mm. Ja, det är mycket märkligt alltså. Faktiskt tycker jag. Ja, kära vänner. Hur som helst. Med det så vill jag önska er en fantastiskt trevlig helg. Och som sagt, vi hörs senast på måndag. Och möjligtvis så kan det bli en mycket speciell inspelning i helgen, troligtvis söndag då alltså. Mm. Sådär. Faktiskt. Ja, riktigt konstigt kommer ni få se. Som ni kommer tycka är bra. Faktiskt. Ja. Med det så önskar jag er en trevlig helg, så hörs vi senast måndag. Okej, hej.
Stämning denna västra.